Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Var det dags för en ny podd, Bernt. Och nu går vi tillbaks till våra rötter igen. Och minst, vi har en gäst. Minst sagt går vi tillbaks till våra rötter. Nu ska inte jag säga det här ordet, för det är inget fint ord. Och då kan man skämma bort sina gäster med det. Men jag är en aning startsack. Ja, det har vi märkt, för det har varit en jävla igångsättande utav programmet här nu. Så vår gäst börjar bli otålig och tänka, är det verkligen samma personer som är i podden, eller är det några andra? Där han tänker att det är så här Bonnie M-aktigt det här. Det är ju samma personer, men grejen är att det här märks inte utanför studion. Det är bara i studion som jag blir alldeles till med i trasorna. Och så bara känner jag det. Inte bara... så är vi här i vår studio. Bara det är jättebra. Lyssna på det här ljudet. Ja, du tog något vitt också här innan så att du skulle komma upp i varv. Ja, det är klart att vi gör det. Alla musiker. Ja, det blanda inte in mig, det var du som gjorde det. Ja, blanda inte in mig i dina vita grejer. Men du säger välkommen, Messiah. Tack så mycket. Hur mår du? Jag mår bra. Det var snöstormen ute idag. Ja, idag är det snöstorm. Det är vitt överallt. Pendeltågskaos. Det tog lång tid att ta sig hit, men det gick bra. Alltså, hade du pendeltågskaos hit? Ja. Åh, förskott. Jag tycker det var så lugnt in i stan så. Ja, alla är sjuka nu, de här dörrvakterna på tågen som ska få sparken. Ja, du hörde av det till oss. Ja. Och sa så här, jag har massvis med att berätta. Jag tänkte det, för att... ja, jag har liksom Kiss är anledningen att jag blev musiker, så att det kändes rätt. Och så har jag hört alla avsnitt. Och sen har jag ju varit medlem i Bands fanclub här. Wow, ni hör ju, kära lyssnare, ni hör ju. Hette det Kiss Fanservice, eller vad hette det? Från, här är det en som har koll också. Jajamän, från allra första början. Och det var ju väldigt enkelt. Jag ville inte att det skulle heta Kiss Fan Club. Och Kiss Army, ja, den kom sen. Ja. Telefonsvaren, minns jag rätt att det var, att ibland var det meddelande från någon i Kiss på telefonsvaren, eller var det inte det? Det kan ha hänt. Ja. Ja, jag ringde om igen, för att man ville ju höra liksom, Gene säger något, liksom. Jag måste ringa igen och lyssna. Men det var ju så häftigt också på den tiden, för att det var ju enda informationen man fick liksom om Kiss. Mm. Förutom poster och okej. Ja, det var ju poster först i början. Det är ju där allt. Och vi vet ju sen att det var ju väldigt vinklat alltihopa. Ja. På någon. Men då tyckte man ju att det var fantastiskt, och det var ju sant. Det som stod där. Ja. Det var ju världens största rockband. Så var det ju bara. Det var ingen som var större. När började det här alltihopa? Först gillade ju, när jag var riktigt lite, Bonnie M var det som jag tyckte om mycket. Och sen var det Bee Gees. Sen var jag hemma hos en kompis som heter Tony Olsson i Ronneby. Då, leker i Ronneby där jag kom ifrån. Och har du hört Kissan? Kiss? Ja, jag har talat om. De är galna och käkar bebisar och sitter på kotungor. Och han bara, nej. Det där var skitsnack alltså. Lyssna nu, satt han på Love Gun och spelade, och så kom Christine 16. Så måste få höra Christine. Sätt på den igen, så han spelade den flera gånger. Sen var jag helt fast.
började kolla på planschbilder och sen var det ju bara det som gällde. Så många, många år, eller många, många år, man har så dålig tidsuppfattning när man är så liten, men det var ju bara Kiss man lyssnade på ett tag alltså. Men du hade inte sett dem på något sätt innan eller i poster eller någonting? Nej, det var ju då liksom. Han hade ju planscher och grejer, så började man titta och så fick jag köpa några direkt då. Så var man igång och bara köpte allt man kunde komma över liksom, och det var ju så magiskt. Man levde med alla de här posterna så länge, och sen kom de på tv när Kiss Alive-reklamen visades någon gång. Då hade man ju spelat in då på VHS. The hottest band in the world, Kiss! You've waited 2 years to hear it. Kiss Alive 2, the most spectacular live performances in the history of rock and roll. Kiss Alive 2, a special 2-record set with 5 all-new songs, a full-color Kiss history book, and a Kiss surprise. Kiss Alive 2, from Casablanca Record and Filmworks. Nyårshelgen, 80, så visades det ett... någon slags blandreportage med allt möjligt smått och gott, inklusive det här som du efterlyser nu. Alive 2-reklamen. Jopp. Som var riktigt bra. Alltså, den var ju så ruggigt bra så att det var läskigt. Men redan 78 så de nu som var medlemmar i Kiss Fan Service och fick gå för sina föräldrar, de var ju på kåren den 15 oktober och tittade på den. Någon reklamfilm till och sen de här 55 minuterna från Tokyo 1977. Om du var med då måste du ha haft en sån här känsla efteråt. Mm. Men det kan ju vara så också att dina föräldrar sa, det är för långt att åka, det får du inte. Det var att man levde med sina liksom posters och sin fantasi liksom. Mm. Och det var ju, man bara tittar i Alive 2 och man ser det här med eldarna och allt det liksom, man trodde ju att det var så hela tiden. Fast det var det ju inte. Men när man såg den här reklamfilmerna, och det var ju som ens plansche fick liv. Liksom. Och det var ju det bästa från konserten som de visade där också. Så att vi fick ju inte se de här tråkiga delarna överhuvudtaget. Och det var det jag ville fråga dig om lite, Bernt. Du träffade väl Kiss när de var sminkade och i kostymer och grejer 1980. Hur kändes det? För du var ju inte så gammal då liksom. Jag var 19 då. Och då hade jag ändå träffat Kiss, vad ska man säga, civila. För de tillbringade flera dagar i Stockholm innan konserten. Och då var det mest bara så här, jaha, ja, så ser det ut, kul för er, kul, kul. Och sen så hade vi en teckningstävling i Kiss Army Sweden. Väldigt, väldigt snabbt blev den ihopkommen därför att jag vet att Marco, han pratade om den här otroliga obstinata 14 ursäkta, den obstinata 14-åringen i avsnittet som handlar om Kiss 1976 i Stockholm. Det där satt ju kvar redan, det satt ju kvar 1980, jag var ju 19 då. Men jag sa till jag tror att det var George Sewitt som var någon form av turnémanager den gången, att jag skulle vilja låta medlemmarna, alltså Kiss Army Sweden-medlemmarna, få träffa Kiss. Och då såg jag hur han liksom himlade med ögonen och så sa han, hur många har du? Ja, 700-800 kanske. Nej, men det går inte. Det måste du förstå att det inte går. Det förstod jag att det inte gick. Men jag sa så här, vad sägs med 10-15 stycken? Och så sprider vi dem mellan konserterna i Sverige. Ja, ja. Nej, men absolut. Hur har du tänkt dig, säger han. Ja, någon tävling eller något. Måla, teckna, men något kreativt helt enkelt. Och vinnarna får träffa Kiss. Och så vart det. Och jag, så som jag minns historien, så var Sewitt med och valde ut teckningarna. Sen var det som så att det var väldigt få teckningar på Eric. Och det var ju lite tråkigt. Så att hans bok vart lite tunnare för att det inte skulle märkas. För att vi klistrade in alla de här tävlingarna, eller förlåt, teckningarna, i 4 tjocka böcker med samma färg som solalbumen hade. Och vi drog 10 personer som fick träffa Kiss. 7 i Stockholm, 3 i Göteborg, 0 i Köpenhamn. Och de här i Stockholm, som svar på din fråga,
Det enkla ordet är larger than life. För att vi hade stått och väntat kanske en kvart på dem. Och sen så ropade turnéledaren, nu, skynda er. De ska upp på scen strax. Så vi kommer bakom scenen. Allting är preppat. Fotografer, Kiss och allt annat. Och så fäller vi ut de här 7 som vi hade med oss. Och det som jag kommer ihåg var ju att jag fick en idé om att jag och Anders liksom skulle sätta oss på knä så att inte vi skulle vara i vägen för upplevelsen för alla. Och att liksom stå på knä och så har man Ace Frehley precis ovanför sig. Det är en annorlunda upplevelse kan jag säga. Ja. Man är inte så stor då. Men hur kändes det? För du var ju också stort Kiss-fan och få se dem i kostymer och smink och öppna tårdöje första gången liksom komma så nära. Det måste vara när vi kom in, det första som vi rundar är Gene Simmons. Och då står jag tror att jag bromsade upp innan gruppen liksom knuffar mig vidare. Jag står där och jag är i alla fall 1,81 lång. Och ser man som en platåskor, jag vet inte hur många meter han är, men 4,5 eller någonting sånt. Och den upplevelsen, den kan ingen någonsin ta ifrån mig. För den upplevelsen var så stark, så innerlig, så intensiv så att... Ah. Jag kan fortsätta en timme till om du vill. Ja, det var nog tur att jag inte hade en sån upplevelse. Jag var 13 år och gick på första Unmasked då, fast i Brøndbyhallen i Köpenhamn. Där vi också var. Okej, okay. Så det var min styvmor då som var snäll att ta med sig 13-åringen på konsert liksom. Men hon är cool, hon är lite så här hippie. Spelade mycket sån bra musik för mig innan jag hörde Kiss hemma. Liksom fick höra Moody Blues, 10cc och allt möjligt bra. Men Fleetwood Mac också. Så jag hade en bra musikalisk uppfostran där. Och så hade min farsa då som är italienare spelade mycket Pavarotti och Frank Sinatra. Så att jag fick mitt sångvibrator där. Liksom inbyggt när jag växte upp. Liksom. Okay. Man väcktes alltid av Pavarotti på lördag månaderna. Det är ju inte så illa. Ja, men vi åkte i alla fall till Köpenhamn då och då ska man äntligen få se Kiss live. Och liksom, du vet, köpte turnéprogram, tröja, allt man kom över köpte man ju bara. Jag har kvar liksom originalplastkassen som jag köpte grejerna i som det står så här Kiss i på silver på svart. Mys. Ja, och så det här på turnéprogrammet och så sitter man där och så det ska börja och man kan ju inte sluta titta det här turnéprogrammet. Så går det på några band och spelar liksom. Förband då, det brydde man sig ingenting om. Det var helt ointressant vad det var för någonting. Vad heter det? Iron Maiden, aldrig hört talas om det. Så vet du, man satt och tittade i turnéprogrammet så tittar man upp och så ser att de står och skakar på huvudet när de spelar liksom.
varför gör de så där? Är det något fel på dem liksom? Står skaka på huvudet liksom. Man har aldrig sett headbanging, man visste inte vad det var. Nej, det var lite speciellt. Ja. Det var, men sen ångrar jag ju det, alltså, bara något halvår senare när man köpte ens första platta. Man började köpa andra saker än, och lyssna på annat än Kiss. Då ångrade man ju att man inte hade... Men väckte det inte lite intresse när du hörde låtarna? För det var ju rätt så bra spelning, kom jag ihåg, i Stockholm när jag såg Iron Maiden. För jag hade ingen koll på dem överhuvudtaget heller. Ja, ja just. Jag var bara, det var bara Kiss som gällde liksom. Det var bara Kiss som var då... Så att du hade svårt att koncentrera dig. Och sen när man såg spelningen liksom, och man får se allt det man har drömt om att se. Liksom, Ace rykande gitarr och liksom Gene flög över scenen och showen och låten och allting. Jag kunde inte prata på en vecka. Jag kunde inte tänka på något annat heller. Jag var liksom, mina föräldrar frågade, är du okej? Okay? Vad är det med dig? Liksom. Jag bara, det var så häftigt, det var så häftigt. Det var det enda jag kunde säga. När du satt och bläddrade i din turnébok. När du satt och tittade i din turnébok, då hände det här. Coolt. Det är alltså det som jag visade med Sai nu och Marco, det är bilden. Är det din egen bild där? Ja. Aha, du tog också bilder privata där. Ja. Men de har aldrig publicerats. Det finns en bild som är publicerad och det är i Grabbarna Grus tredje bok. Alltså Alex Bergdahls och Carl Linnaeus tredje bok tillsammans. Den sista dynastin. Där finns det en bild med. Eventuellt så finns bilder även med i bok nummer två, men jag är mer osäker. Nej, men just den här grejen, hur man i samma ögonblick kan göra så helt olika saker. Du satt och kollade i din turnékalender eller din turnébok, du var helt inne i bilderna där. Och jag minns att jag var på 4 konserter i Norden det året. Jag såg Iron Maiden. Ja, 4 låtar tror jag. Mot slutet i Drammen. Där man kastade konfetti, tårtor och annat på varandra. Det blir ju så också när man... Då hade ju inte jag träffat Kiss, men jag hade ju sett dem live. Och då kom ju... Då vill man ju se mer konserter. Så jag tror nästa konsert jag såg var Finn Lissi på Olympen i Lund på Renegade-turnén. Och då fick jag åka själv då. Inte själv, men fick åka med några äldre kompisar dit och titta. Hur gammal var du då? Ja, 2 senare. Vad blir det? 15. Ja, 15. Det är ju rätt så bra ålder ändå att få uppleva det själv. Och Finn Lissi, det var ju också magiskt. Det ska ju vara en klassisk konsert. Ja, det var riktigt bra. För det finns en annan podd som har tagit upp det. En så här, de som har Queen... podden, de har startat en Tin Lissi-vlogg. Den skulle du titta på, för du kommer få mycket nostalgiska vibbar direkt när du lyssnar på den där. Men det är just det där, när man träffar folk, eller som jag såg Kiss, det släppte lös någonting. Jag ville se mer konserter, jag ville köpa mer skivor. Och vi hade en skivback i Ronneby liksom, där det stod hårdrock. Det kunde vara allting därifrån. Liksom, man gick ju på omslagen, vad som såg häftigt ut liksom. Anthrax, liksom, Fistful of Metal, hade man någon får på käften. Liksom. Det köpte man ju direkt. Liksom. Och sen, man visste inte, man hade ju inte hört det. Liksom. Man bara köpte på omslagen hur de såg ut. Men sen fick man ju koll Judas Priest och sånt. Och det bara rullade på. Liksom. Det kom det här lite tuffare musiken. Ja, och tyngre också. Ja. Sen var det ju för mig då, Merciful Fate hade stod grej. Jag var med Merciful Fates fanclub. Och Judas Priest och, liksom, och Trouble, som är ett band från Chicago som spelar just doom metal. Och fantastiskt. Men du var ju, vad jag kan höra och vad jag minns från den här tiden själv är att du måste ju på något sätt ha varit på the edge. Alltså du var den som på något sätt plöjde mark åt de här banden. Du nöjde dig inte med liksom de här etablerade som Kiss och Thin Lizzy, utan du var liksom och grävde djupt i backarna. Efter de här precis nya banden. Egentligen började jag ju tidigt då med vän Tony Olsson i Ronneby. För att han visade mig Love Gun-plattan, spelade upp det där, planscherna. Sen bara, jag spelar både trummor och bas. Liksom. Ska vi gå och testa lite? Ja, kan vi göra. Kul. Jag hade ju inte spelat någonting. Liksom. Så att bas fattade ingenting först. Så att, ja, men då får du spela trummor. Så jag spelar trummor. Och han spelade bas. Och så körde vi liksom, med Kiss-grejer då. Man kunde ju låtarna liksom. Så man försökte spela med då. Och så startade vi band direkt typ då.
med en annan kompis som spelade gitarr. Men vi hade bara en förstärkare som fick turas om. Och liksom en... och mikrofon fanns inte. Och den ena sa, jag tror det var Tony, sa, jag vågar inte sjunga. Och den andra sa, jag sjunger falskt. Så att, då var det bara jag kvar. Så då sjöng, då trummade jag och sjöng samtidigt. Och fick jag ta i. Hur gammal var du då när du började? Ja, vad kan det vara? Det var väl då 78 liksom. Så då var det då det började att du var, kände att det här... 11 kanske. Kände du dig bekväm med det? Ja, ja. Det var ingen konst. Nej, nej, vi bara körde. Och så körde vi bara Kiss-låtar, ja, först då. Men det tog inte lång tid förrän vi började liksom kände att nej, vi ska skriva egna låtar. Så vi började göra egna låtar. Så vår första konsert, då gjorde vi bara originallåtar. Inga Kiss-låtar med. Men vi måste ha image. Vi var ändå Kiss-fans. Så vi tänkte att vi ska alla klä oss i svart. Aha. Kom jag på då. Men sen Tony då som spelar bas. Då, ah, men jag ska ha svart mantel för jag vill vara som Gene. Like, han har ju mantel. Fast allt, jag ska ha svart mantel. Ja, ah, coolt då. Och så tänkte jag, ah, jag ska nog ha så här ishockeyskydd också. Sätta på axlarna, tänkte jag, så jag ser lite mer krallig ut som Gene, liksom så här häftig, du vet. Ja. Så kom vi då till Ronda som är ett stort spelställe i Ronda. Det var en massa folk och det var något lokalt band också som heter High Voltage som var så här AC/DC-inspirerat fast med egna låtar. Några covers också, men de kör också eget och fast det lät som gamla AC/DC typ. Och det var mycket folk där liksom och då kom vi ju till omklädningsrummet liksom och då är ju alla andra banden där inne också liksom. Och han tar ju upp de här hockeyskydden och liksom, hur har de hamnat här? De här hockeyskydden, det måste ha blivit något fel. Han skämdes. Han får ju inte sätta på sig hockeyskydden liksom. Men han bar manteln, det var cool liksom. Så att, och vi körde ju på, det var ett bra gig liksom. Det var min första spelning någonsin. Och jag trummade och sjöng samtidigt och gick på allting. Vad kallade ni er? Sounds. Sounds. Och så hade vi Kiss S då, Blixt. Vi hade ju snott rakt av från Kiss liksom. Det var ju uttänkt också att två S ska vara med i bandnamnet. Liksom. Okay. Så vi kan ha någon där blixtessen. Och så kom recensionerna sen i Blekingelands tidning och sådär. Och då stod det liksom, Sounds var ett bra band. De lät som Black Sabbath. Black Sabbath, vilka är det? Liksom. Vi vill ju låta från Kiss. Vad är det här? Liksom. Och måste, vi tänkte bäst att vi börjar lyssna på Black Sabbath. ni var så pass tunga redan. Och ni hade missförstått det där. Ja, eller är det något man har i generna? Vilka skivor började du handla med Kiss och vilka ville du ha fått tag på? Jag köpte ju allt jag kom ihåg. Allt du kom åt? Jag kommer ihåg den här soloplattorna jag köpte då, alla fyra liksom. Det kanske var att de släpptes där i det är 78. I och på med Ace först liksom. Och jag bara, ja, fantastiskt, vad bra det låter liksom. Det här, ja, vilken grym skiva liksom. Och så på med Gene, jag tänkte, nu blir det någon sån monster det här blir. Och så sätter man på sig bara... Lite konstigt alltså, skumma låtar. Någon låt var riktigt bra, så här, men annars bara kom så konstigt så här. Och så på med Pauls skiva, så bara ja, mycket bra, mycket bra. Och så på med Peters, och jag var ju ändå trummis, så Peter Criss var en stor influens liksom. Och så bara, nu ska vi få höra Peters liksom. Och så kommer det så här country western låtar. Tyckte jag det. Jag grät och jag gråt inte ofta, men jag grät. Så jag bara, hur kan han göra det här mot mig? Liksom? Alltså, du var så besviken. Ja, jag var så besviken. Stackars. Jag grät faktiskt på riktigt. Jag tyckte det var hemskt. Och än idag, jag har ju de andra på CD, men jag kan inte köpa... Alltså, har du provat att lyssna på den igen? Nej, jag vågar inte. Du vågar. Jag var jättebesviken själv på Peter Criss album, men... Idag tycker jag faktiskt att det finns höjdpunkter på den. Ja, och jag kan ta till mig den på ett helt annat sätt. Men mitt 78, ja, det funkade inte. För det var ju total besvikelse. Det var Ace som var bra. Paul hade jag till och med svårt för. Det var någon låt med det här... That's the kind of sugar papa likes. Liksom. Ja, det... Han gillar socker. Ja. Socker i kaffet eller vad är det ens? Man fattar ju inte riktigt. Sockerkaka. Ja. Fast det här är ju lite grann som att höra
Gene Simmons prata om I Was Made For Loving You, som ganska nyligen, där han då berättade om sin, sitt kanske hat till den låten. Och det var ju för att allt som han fick var ju du. Och så innan dess så fanns det jättebra grejer som Paul sjöng. Och den ena raden var ju bättre än den andra, och Simmons fick du. Men då är det inne på precis det som man beskriver också, är att vad man säger är ju inte det man menar. Och som en ung Kiss-fan, jag fattade inte det här. Jag fattade inte att låtar var om moralsex, om analsex, om all slags sex som bara gick i omskrivna meningar. Hur funkar det för dig? Förstod du de grejerna? Jag fattade inte texterna riktigt faktiskt. Det gjorde man inte. Och man var väl, jag hade lite koll på engelska med min styrmorsa och flyttade från Österrike, och vi pratade bara engelska. Och så. Mm. Sen var jag tidigt, min pappa är affärsman och han hade glasbruk heter det, i Ronneby. Och han åkte ofta på affärsresor då, och jag sa åt honom, bara köp med allt med Kiss. Alltså. Vad du ser, planscher vill jag ha, bara prylar, vad du än hittar, liksom, köp. Och han kom ju hem då med Kiss makeup kit, den där originalet har jag liksom. Mm. Och där skulle man ju sminka sig direkt, liksom sminka mig som Gene, du vet, och sen liksom en halv flaska Heinz ketchup i munnen då, ska ta fotogrejer, smakar ju fan, alltså det är ju gott om man håller till lite pommes frites eller något, men om du fyller hela munnen med Heinz eller ketchup, inte säga någon märke här, men det smakar inte gott, kan jag säga. Alltså. Nej, det, men man stod ju där, för det skulle bli häftiga foton liksom, så att man fick lida lite för konsten liksom. Fan, jag kommer tänka på en grej nu här. Förlåt att jag snor din story här. Jag vet att det här måste ha varit runt solalbumstiden när den här lådan kom. Och den var ju, det var ju lögn och helvete att få hit den. Och så att jag och Anders Tegner, vi gick till teaterspecialisten, som då var den enda butik som överhuvudtaget hade grejer som hade med skådespeleri att göra. Och vi frågade ifall de hade kiss-smink. Det hade de ju inte, för de visste inte vad det var. Men de hade clownsmink, de hade sån här pancake-makeup och allt vad det nu heter. Så att vi köpte ihop ett litet kit där, för vi tänkte att vi skulle kunna sälja till fanklubben. Och Anders, förlåt nu ifall jag avslöjar en hemlighet, men du var jättesöt som en av medlemmarna i Kiss. Och jag tror att du har bilderna kvar. Vilken medlem var han? Det kan jag inte säga. Som han var söt, så var han Paul Stanley då? Jag säger ingenting. Jo, det ser man på det att han var. Han får tala för egen. Men grejen var så här, jag vill inte hänga ut Anders, förlåt. Men grejen var att jag vågade faktiskt inte. Vi köpte grejerna, men jag vågade inte. För sminkade inte du det? Nej, jag har aldrig sminkat. Alla har väl sminkat sig? Nej, inte jag. Nej. Ni ser vad blyga jag är. Vi hade till och med det i roliga timmen när jag gick i... Var det femman eller sexan? Mm. Då skulle vi sminka oss till Kiss. Då var det flera i klassen som skulle göra. Och tjejerna skulle vara duktiga där och hålla på. Och det var ju väldigt konstigt. Och en annan var ju sur då. Mm. Så där ser de inte ut. Ja. Nej, men vi hittade bra grejer, och så skulle vi liksom ta rätt på hur mycket det kostade. Och så insåg vi att det kommer väl att kunna sälja. Jag fick ju dockorna också, alla utom Peter Criss. Och liksom, jag hade en sån här ljusorgel hemma, du vet. Den har ljud och så blinkar i olika färger. Och då ställde jag ju dockorna där framför. Liksom. Jaha, inte för att man vill leka med dockor, men det var ju Kiss liksom. Så det var ingenting, de här ska jag spara i boxar så att tills jag blir gammal. Det var bara slita upp dem ur kartongerna och börja liksom göra Kiss. Men du klippte väl ut instrumenten på baksidan? Ja, det gjorde man. Det var... Men alltså, det var liksom man ska göra Kiss-show då, och hänga på gitarrerna och sen framför den här ljusorgen och liksom, och jag gick hårdast på Jean liksom, så att han har ju ingen hand kvar idag och liksom, men jag packade upp en låda, jag hade en flyttlåda från 1987 som jag packade upp för 10 år sedan, och där var det mycket Kiss-prylar i, och så packade jag upp och så liksom upp med alla dockorna då liksom. Paul också, han kunde inte stå där, men jag fick dem liksom med lite stöd, så stod de upp liksom då. Och min tjej Cage Thorson, hon köpte i present till mig Peter Criss då, och så bara, nu har jag alla 4, tog foto så här häftigt. Någon månad senare så hörde jag bara något som rasslade till,
Och då har liksom Gene bara ramlat ihop i en hög. Och då såg jag att inuti så är det så här gummiband från 1977 eller 78 eller vad det är. Så de som man har böjt på mest och så här, de ramlar ju sönder. Så nu vet jag inte vad jag ska göra. Liksom, om jag köper en ny Gene, kommer alla andra gummiband för tvina ramla ihop det också? Liksom. Så jag vet, det här... Eller ska man gå till en kiss, nej, inte kiss, men en doktor, en dockmakare. En dockmakare som liksom kan sätta ihop Gene igen. Liksom. Ja, men det går rätt. Det är bara att sätta en gummisnodd. Den ska vara någon från ben och så finns det mitt gummisnodd och sånt här. Och sen saknar en hand, men det kanske han också kan fixa. Det här. Han är amputerad. Fick du hål i skrevet på dina också? Nej, det är... Jag tyckte direkt den var lite dålig när man hade haft sina poser när man... Och böjde på dem och sånt där. Då fick de oftast ett hål i skrevet. Okej, det har jag sluppit. De kanske, det är jag tacksam för. Ja, för de hade så här konst. Mina hade det, men jag sålde dem och de hamnade sen... Vad hette de här svenskarna? Just Des. Okay. Skivomslag så står det en pål. Det ska vara mina gubbar. Så de har fått en så här evighetsbild. Och, nice. Fast jag ångrar väl idag att jag sålde dem. De kunde ha varit kvar. För jag har ju mycket av de här nyare figurerna. Men du har väl just det skivan. Så du kan ju titta på den jämt. Nej, jag har faktiskt inte den. Jag har den. Du har den. Jag kan ta med den varje gång. Så du kan ta med den och så kan man titta. För det är ju massvis med figurer på den där, kommer jag ihåg. Ja. Men jag har för mig att det är 3 Kiss-figurer på den. Och det är bara Paul och Gene som är mina. För jag hade Ace, men jag vet inte fan var den tog vägen. Den kanske hamnade där på... Det kanske hamnade i någon byteshandel eller något sånt där. Man tänkte annorlunda när man var ung, får man säga. För att jag fick till exempel... pussel då med Ace och Paul. Ace står vid någon space-grej, några blinkade lampor. Där klassiska, och så är det pussel på Paul, han står bara med någon rök, tror jag. Ja. Och vad gör jag liksom? Jag gör klart pusslarna och sen hittar jag kartongbitar då. Och så limmar jag fast pusselbitarna på kartongbitarna och gör liksom tavlor utav det hela. Alltså, pussel ska man väl, hela idén med pussel är väl att man ska kunna pussla liksom. Nej, man ska göra tavlor. Är det så? Då gjorde jag rätt i alla fall. Det är väl nu för tiden grejer. Man rullar ihop dem och paketerar ner dem igen och så kan man bygga dem igen. Då gjorde jag rätt. Får jag backa lite grann här? Ni pratar om dockdelar. Det här förklarar ju en annan sak också. För inte så länge sedan så såg jag en kille som åkte iväg på en liten convention där Peter Criss var med. Där en autograf kostade $80 styck. Och den här killen, han bad att få 2 grejer signerade. Det ena var Peter Criss dockask. Och så sa han det, fast Peter har lite svårt att stå för det fattas en fot eller vad det var för någonting. Men han sa det att jag ska prata med en, han sa inte doktor, men det var ju liksom hela andemeningen. Mm. Och jag bara ser framför mig att det måste finnas en hel industri nu till gamla kissdockor som farbröder skickar in. Som säger, snälla kan ni rädda min Peter Criss? Jajamensan. Fast det finns rätt så gott om sådana där dockor på conventions nu för tiden. Det gör det. Ja, det var det när jag var 2018 i Indianapolis. Då fanns det, och de var inte så jättedyra heller. Det är de här, det är den äldsta sorten. Ja, den äldsta sorten. Ja. Så det fanns rätt så många att få tag på det. Ja, men ska du slänga din amputerade Peter Criss? Du vill väl reparera honom? Ja, man kan ju ha honom i en sån nostalgiask. Utan här fötter. Är originalet. I såna. Så kan man öppna den och så tänder man ett ljus. Och... Det jag tycker mest, det jag gillar mest, det är ju planscherna, posters. Speciellt originalposters från USA. De här 4 klassiska bilder. Gene står med uppsträckta armar. Paul sitter ner med sin Ibanez gitarr mellan benen. Aha, Ace står med rykande gitarr. Låter som de sista Boardwell-affischerna nästan. Det står så här Coin Management med Kiss-logga på. Men de är gigantiska. Nej, de är inte jättestora. Men de jättestora du pratar om, de har jag också. Är det någon av Berns utgåvor du har? Nej, det är det inte. De är min farsa tog hem från USA. Liksom. Men helvete kan jag säga att importera sådana affischer. Jag vet inte om jag hade gjort det idag, men jag gjorde det tydligen som 16-17-åring. Och sa att jag vill beställa hem 100 stycken. Jättebra, säger de som jag beställde av. Men hur ska du få dem till Sverige idag? Ja, men det är väl ert problem. Jag betalar för frakten. Så jag beställer väl 100 av
varje utav de här jättestora. Och sen både lite grann svar på en fråga du har ställt till mig som handlar helt enkelt, ja men hur får du det gå ihop då? För jag tog, vad var det, 24 spänn för en sån här fisch plus frakt. Helt dum i huvudet måste jag ha varit. Jag tror jag tjänar kanske 5 spänn per affisch. Ja. Utan tänkte liksom, ja men det är 100 affischer, det är 3 olika affischer, men det är 1500 kronor, det är pengar det också. Och sen hittade jag ett gäng sådana här 2008 som jag bad en vän sälja åt mig. Och jag var så här, åh fy fan, kostar de så mycket? Och nu är de ännu dyrare. Nu är de läskigt dyra. Så att, jag tänkte att jag ska rama in en av de här jätteaffischerna, men hur gör man? Det måste finnas något ställe som gör ja, ramar. Ja, det är bara att åka till så här som säljer ramar, ja. Ramamakeri som det heter. Ja. Och vill du ha tips på en bra, då söker du upp i min vänlista Morgan Östergren. Okay. Han har connection på det där. Ja. Så, att så då har du tips ja. För hur du ska vända dig, och då blir det väldigt bra gjort med skyddat glas och alltihopa. Jag har kvar alla mina kissbrillor. Jag hade någon plastgitarr med en bild på dem bara, men den var liksom strängen av att ta sig. Jag tror jag slängde den bara. Nej, det får man ju inte göra. Ja, jag tänkte det såg för jävligt. Ja, en vit plastgitarr, och sen var det en bild från Destroyer. Liksom. Ja. Den såg inte bra ut. Ja, men det hade man ju kunnat restaurera upp. Kanske, ja. Sätta fiskelina där eller något sånt där. Och så men annars har jag inte slängt någonting. Ingenting. Men du har inte samlat på vinyl eller sånt där? Det var inte din grej. Jag köpte dem bara och lyssnade. Ja, liksom. Inte det här med bootlegs eller någonting nej, sånt där? Nej, okej. Okay. Så du gick hardcore på musiken och på prylar istället och affischer? Ja, men som sagt, jag kan inte göra om grejerna. Det är liksom helhet för mig. Har du alla poster och sånt här också? Ja. Eller jag vet inte om det är alla, men allt som jag kom över då. Eller? Ja, ja. Och är de bra skick eller har de, är det så här med nålstick som man har bundit ihop det? Jag hade ju ett kissrum. Alltså det var ju alla väggar var bara planscher överallt. Så jag hade en klasskompis där det var, som var över någon gång och han, han ville se kissplanscherna då. Så då är jag iväg och pinkar. När jag kom tillbaka, då liksom, skulle han dra på sig jackan. Då såg jag att han hade, liksom, hade en bunt med planscher som låg också. Han hade tagit en bunt och liksom försökte sno dem. Liksom. Jag var ju vansinnig. Du vet. Slängde ut han. Liksom. Du får aldrig hälsa på mig. Vi är inte vänner längre. Liksom. Vad var det för vän egentligen? Ja, han tog väl chansen där. Liksom. Ja. Han lärde sig kanske någonting. Eller är han politiker idag? Jag tror inte det. Han lärde sig att han inte kunde vara tjock under jackan. Ja. Sånt där tror jag. För jag pratade faktiskt med min mamma. Det var häromdagen vi pratade om mitt kissrum. Hon sa, du hade så himla... Har du kvar dem där? Det värsta är att jag vet inte var de tog vägen. Jag hade ju tapisserat hela mitt rum. Och jag vet att en morbror, när han kom på besök från polcirkeln där ner till Stockholm. Han har ju sån här super 8 kameror, så han filmade ju mycket. Så han filmade ju mitt rum. Och jag har aldrig fått se det där klippet. Nu är han tyvärr död. Och jag kommer nog aldrig få se det där. Det hade varit häftigt att se det här rummet. För jag kommer ihåg att det var ju tapeter från golvet upp. Allt som jag kunde hitta med Kiss var i rummet. Och det var ju väldigt mycket speciella. Och sen var lite andra affischer på John Jett och sånt här i speciella ställningar som skulle vara motivation. Lita får det. Ja, och lita får så här motivationsaffischer om man säger så. Men så hade man ju de här kvinnorna i spindelnät som Bernt också tyckte var lite konstiga och sånt här. Men det var helt okej för min mamma. Mina föräldrar uppmuntrar ju mig till musik och grejer. Ja. Min pappa valde mellan, han spelade piano och sjöng väldigt bra också. Bra sångare. Frank Sinatra som sagt var hans förebild då. Så. Men han valde liksom mellan glasarbetare eller glaskonstnär. Ja. Alltså, tar ju bara upp en glasklump och en stålpinne och liksom skapar djur och sånt. Så han var hitbjuden när han var 20-årsåldern till Småland först för att lära upp svenska glasarbetare att göra något annat än att blåsa vase. Så att, så träffade han en småländska, min mamma då. Så, och då var det kört? Ja, det, så fastnade han här i 40 år då. Men jag fick ju, jag var ju inne då, jag ville ha trumset liksom, då fick jag ju trumset liksom. Och satt ju då, trummorna var i rummet under köket liksom, och där satt jag och spelade, det var så jag lärde mig att spela till Kiss-skivor liksom.
Och sen hade vi bandet också och sådär. Och sen, jag tror det var, jag fick ett samtal, ett telefonsamtal från Sölvesborg. Då hade det gått och varit med en massa olika lokala band. Och så fick jag samtal att vi ska spela in en skiva om 2 veckor. Vi heter Mercy, vi har redan släppt en EP. Vi har hört att du kan sjunga då. Vill du komma hit och provsjunga? Så tänkte jag, ja, men behöver ni ingen trummis? Han sa, jag är trummis. Ska du vara med här, då får du hålla dig till att sjunga. Så tänkte jag, men häftigt ändå att få spela in en skiva. Så jag åkte dit, provsjöng, så fick jag det. Och så 2 veckor senare så var vi här vid Slussen då, vid Decibelstudion som finns kvar än idag. En professionell studio spelade in i då. Och ja... Thunder, nej, jag kommer inte ihåg. Heavy Metal Warriors. Heavy Metal, oj. Det låter jag tro. Gitarristen där, André Veljaka, han var från Jugoslavien och han hade koll på liksom ny musik och sånt. Och han spelade upp då till exempel Merciful Fate för mig första gången. Och det är ju, du vet, riktigt mörka ackord och väldigt bra spelat och mycket lite progressivt och liksom, och så Trouble också. Världens tyngsta dometalband liksom. Så då fick vi, och jag sa bara, nu, nästa skiva måste bli världens tyngsta då. Tilltalade så. Merciful Fate på en gång till dig? Eller? Ja, ja. Du föll för det? För det är ju rätt så komplicerat att sen ta till sig den här sången han har. Ja. För det gitarrspelet är ju, den är inte så konstig, men sen kommer hans pipiga röst. Ja. Och då blir det så här, oj, vad var det här för någonting? Ja, det är ju, antingen gillar man King Diamonds röst eller gör man det inte. Men jag tyckte det var fantastiskt. Men det, för mig var det väl att jag var tvungen att ta till mig det på första året. Också med alla de här riffen som är ju fantastiskt. Otroligt, liksom. Ja. Så att det satte ju igång hela det där då. Men så tänkte jag, man är ändå kvar i det här Kiss-tänket. Du vet. Nu tänkte jag, nej, vi måste ha mer image, vi kan inte se ut som alla andra band liksom. Så det var då jag kom på det med munkåpa. Fast då, det var ju också det här med, vi var ju också Merciful Fate-influerade och det var ju så här sataniska texter då om djävulen och satan och sånt där. Och jag hade till och med köpt då Anton LaVeys pocketbok då, Satanic Bible då, men grejen är att jag är katolik liksom, konfirmerad katolik. Farsan är italienare. Så vi hade flyttat in i ett nytt hus då, så här, och jag var inne i det där och nytt hus, jag fick ett eget rum då, och så bara frågade jag pappa, får jag måla om mitt rum liksom? För det står ju allting hur du ska göra då, för att göra ritualer och grejer i den här Satans Bibeln då. Och det vill man ju testa. Jaha, okej. Okay. Ja, jag tyckte bara, det var ju så intressant liksom. Det var väl mest så man tänkte. Så, ja, vad vill du måla? Min pappa, han pratade lite som, var i sättet och pratade lite som gudfadern liksom, med så italiensk brytning, du vet. Ja. Så pappa, får jag måla om mitt rum? Liksom, ja, vilken färg ska det vara? Ja, svart, tänkte jag. Va, svart rum? Okej. Och taket också. Taket! Okej, taket också. Och så golvet, svart golv. Vad ska du med svart golv? Ja, men jag ska göra en pentagram på golvet. Han sa, ja, vad är det liksom? Pentagram, vad är det? Det är en djävulscirkel. Om du sätter djävulscirkel i mitt hus, jag kastar ut dig på gatan direkt. Ja, det var det, där gick gränsen. Nej, det var inget sånt. Så det var en blodröd matta istället då. Okay. Sen började jag göra de här, vet. Besvärjen nästan då, man säger demoners namn och grejer. Jag lovar, det blev dålig stämning. Jag hade ju svarta persienner också. Det bästa med rummet i början var att sova 2 dygn där i liksom. På helgen och så. Det var så mörkt, och du var trött, hört ut och festat någonting.
och sen bara sova. Du kunde sova nästan 2 dygn, för det var helt kolsvart liksom. Men sen satt jag igång med de här ritualerna då, och så var det liksom, ju mer man höll på, desto sämre stämning blev det. Sen vet inte jag om det bara någon slags självpsykos då, men det var liksom dåliga vibbar i det rummet liksom. Och det var så mycket så att jag vågade inte hålla på längre till slut. Men sen i samma veva då, då fick jag att jag skulle upp till Kahnemans och påsjunga då. Och det gjorde det. Det var Upplands Väsby då? Ja, Upplands Väsby. Ja, och det var ju dit. Jag åkte upp och farsan skaffade någon andra ens lägenhet och liksom gick med. Men då kom jag tillbaka sen, men jag kunde inte, en tvättmaskin fungerade eller någonting, så jag kom ju ner med, efter någon månad med liksom 2 resväskor med tvätt ner till Ronneby. Och då kom jag in i mitt rum, då är det helt vitt. Ja, så de hade målat om det? Ja, de sa nej. Vi hade släktingar från Österrike här, det var ingen som vågade sova i det där rummet. Jag tror att de hade tagit en liten präst också och gjort någon slags de hade ju misstankt vad jag hade på med det, så att det var någon präst som hade varit där och klänsat ut, liksom rensat hela. Ja. Fanns det något att rensa ut där? Det kanske det gjorde, jag vet inte. Var det någon sån här demon som Gene Simmons hade kvar? Men det här med monster och allt, det började ju liksom, jag fick en bunt med mina gamla teckningar från när jag var liten. Det hela började med att när jag var väldigt liten satt jag bakom min pappa och tittade på de här svartvita filmerna med, Frankenstein, Dracula, monster från Svarta lagunen liksom. Så alla mina barndomsteckningar är liksom Frankensteins monster och Dracula. I am Dracula. Dracula. The very mention of the name brings to mind things so evil, so fantastic, so degrading. You wonder if it isn't all a dream, a nightmare. Du har väl inte köpt den här DVD-boxen med... Har du den hemma? Ja, absolut. Det där. Jag älskar att titta på det. Ja, det är ju klassiska grejer. Så, och alla foton också från när jag är liten. Då gör jag så här monstergrimage. Det har jag fortsatt med. Och så blev jag ju munk också då, liksom monstermunk. Ja, du berättade ju tidigare här när du frågade vad jag hade för butik. Ja. Och när du fick höra att det var modellbutik med plastmodell. Åh, monster! Ja, då var du direkt inne på de här Aurora-monstren. Och så sa du i hissen när vi åkte upp här. De lös, man hade mot knappen. Det fanns det ju stämmer. Olika, med självlysande. Ja, de var lite dyrare. Ja. De här som var självlysande. Nu har jag hört att det finns någon slags kopior som... Ja, det finns från Polar Lights. Okay. Finns det kopior då? Ja, det där måste... Men de är inte lika bra längre på att det är gamla ljudformer. Var det här möjligtvis sommar 1975? Jag är dålig på sånt måttal, men jag vet bara att jag var väldigt lite, kanske 5-6 år. Man sitter bakom farsans rygg och får se de här. Och det som var så bra att sitta där bakom ryggen var för att man kan ju titta upp. Blir det fläskigt kan man gömma sig bakom farsan. Liksom. Det var ju perfekt. Men ändå så var man där bakom, vill man ju titta ändå. Men tyckte du att de var läskiga då? Ja, det var ju skräckblandad förtjusning. Men när man är så liten och så då... Ja. Men sen gjorde jag ju dumma grejer också. Mina föräldrar jobbade mycket och när VHS så där kom liksom, då gick man och hyrde liksom Psycho, du vet, och tittade på. Och sen var man rädd för dusch själv plötsligt. Motorsågsmassaken, Boogieman. Ja, hajen såg jag alldeles för unga. Så jag kan höra hajenmusiken i en swimmingpool. Alltså. Ja, jag har aldrig haft problem med det där. Men vi hade ju video också. Då var det ju mycket skräckfilm man hyrde. Morsan hittade en film, den hette Living Dead. Ja. En svartfin film från, jag tror det är 67-68, någon sånt där. Den är bra. Och jag tyckte inte den var läskig överhuvudtaget. Hon hade svårt att sova ett halvår sedan, tack för det. Och hon jobbade ju som städare då, eller städerska. Och så skulle hon ner i de här källargångarna. Det hade hon jättesvårt med. För hon tänkte, nu kommer det och det släkter svart ihop. Så att man kanske inte ska titta på sånt där om man inte tål det överhuvudtaget. När man fick se Gene Simmons liksom första gången och det här, det slog ju an direkt i det här monsterdiggandet liksom. Ja, men det är ju mycket sånt. Det är ju bara att lyssna på Destroyer-skivan. Det är ju det här. Han var väl själv skräckfilmsfan. Ja, han älskar det. Och han samlade ju på de serierna, serietidningar och mycket och sånt, har läste mycket och är fortfarande än idag. När han målar så målar han målar väldigt mycket mer annorlunda än vad Paul Stanley gör. Ja. Paul Stanley tycker jag är mer hötorgskonst. Gene Simmons måste jag säga att det finns en tanke. Ja, okay. Och han har ingen kommersiell tanke som Paul Stanley har. Nu kommer jag få kritik för det här, men jag tycker Paul Stanley har en kommersiell tanke bakom sin konst och det har inte Gene. Och därför uppskattar jag Genes konst mycket, mycket mer. Ja, jag har inte sett det.
Och det är brutala grejer. Jag tror du skulle nog gilla det. Ja, får man googla. Att det finns lite den där ådran som du tycker där. Kan vi backa lite grann? För nu, om ni pratar om skräck, då blir det ju automatiskt att göra hopkopplingen mellan tidningen Tiffany och Varulven, Frankenstein och Dracula. Svenska serier köpte rätten till Marvel Comics på den här tiden. Och hur Marvel Comics och de här klassiska grejerna hör ihop har ingen aning om. Men som av en tillfällighet så satt en farbror som hette Hans Hattvig. Och en som hette Gunte, eller Gunnar Ingman. Och inte tecknade men textade de här serierna. Och det är Hans Hattvigs fru Marie-Louise som har textat alla bokstäver i alla de här skräcktidningarna som svenska serier gav ut samtidigt som Tiffany kom ut. Sen när Tiffany dog så dog ju även de här. Men vi hade ju alltså en skräckvåg i Sverige. Och Hattvig är ju inte den som är den. Så han hade ju ringt upp en polisinspektör i Jakobsberg. Och då var det någon mumie som hade sprungit omkring i Jakobsberg. Boris Karloff. Ja, ja, men alla var ju Boris Karloff, utom Dracula då. Men grejen var att då hade de gjort ett reportage om det här. Och nu kommer jag avslöja det här. Först. Jag ringde ju tillbaka till den här polisinspektören och frågade, hej, hörni, är det sant att det är mumier som springer omkring i Jakobsberg? Och han var jätteseriös tillbaka och sa, nja, vi tror att det är någon som har klätt ut sig. Ja, men är ni säkra på det? Frågade jag. Nu kan jag erkänna, jag har gjort det där. Ja, okej. Okay. För övrigt tycker jag The Exorcist, alltså originalfilmen Exorcisten är det bästa som har gjort. Det är fortfarande min favoritfilm. Jag blir lika rädd varje gång jag ser det där. Jag kan ju säga det också, jag kom över den här satanistperioden. Det var med att man var nyfiken och så. Jag är faktiskt kristen. Tror på Gud och be till både Gud och Jesus. Ja, det får du vara hur mycket du vill. Ja. Men inte... Utan det är bara på ett personligt sätt. Alltså, det är inte någonting jag predikar och sådär. Men det är väl ändå baksidan av samma sak, eller har jag missförstått någonting? Ja, det hänger ihop allting liksom. Ja. Jag tycker just filmen Exorcisten förklarar det hela väldigt enkelt. Alltså, blir du besatt av en demon, då är det bara en katolsk präst som klarar av det där. Mm. Att ta ut den där demonen liksom. Och jag håller ju med dig om att den ska du skita ur mig i alla fall också. Ja. Jag har ganska gott om film hemma hos mig och jag sa till mina barn att ni kan få titta på det mesta, men ni är fan i skräckfilmerna, i synnerhet Exorcisten. Ja. Det kanske inte hjälpte att min syrra brukade vända upp ögonen så de blev vita och sprang och jagade mig när jag var liten också. Det hjälpte nog inte heller. Så. Men jag har sett massor med extra material om just den filmen och den är fantastisk. Men nu ska vi prata om Kiss. Jag var inne på monstergrejen och så hade jag satansgrejen på gång där, så tänkte jag med Mercy's andra platta Witchburner. Nu måste jag göra Kiss show, nu ska det bli, alltså inte Kiss show, inte just att man, göra en show liksom. Inte att kopiera någon men komma på någonting eget. Så jag tänkte jag måste ha en egen image. Och i och med att jag var inne på det här med Frankenstein och allt det där och det är ett gamla slott och började tänka på medeltiden och kom på det här med munkåpa skulle nog passa mig liksom. Men det är ju en dyster grej. Ja, precis. Men just en munk med ett rep. Men sen vill jag göra det sataniska också. Så jag ska vara kissminkad fast jag ska ha stort svart upp och ner med ett kors i ansiktet. Och sen väldigt onda ögon, så här onda ögonbryn och ser helt galen ut liksom. Och så ska jag ha en prästkrage. Vi hade en låt också som jag kan erkänna att jag faktiskt skrev texten till. Även om André då, gitarristen, tog credit för det. Och det är jag glad idag att han gjorde faktiskt. Men I'm Your Pervert Priest hette en låt då. Så. Ja. Och vi hade en annan låt, Welcome to My Graveyard då, som öppnar hela den här konserten då. Men jag tänkte, mitt namn också liksom. Ja, men kan hon heta Madonna, då kan jag bli Messiah liksom. Ah. Så att jag tog med mig min styrmor då till pastors. Först ringde hon dit och sa, ja, min styrson här, han vill byta namn. Ja, vad ska han heta? Ja, han vill heta Messiah. Och då sa, det vet vi inte om det går. Ni får komma hit och prata med oss. Liksom. Så vi kom dit och då sa jag måste heta Messiah. Liksom.
Du får fixa det här nu, spela arg eller någonting. Ja. Så hon gick dit och slog näven i bordet. Alla kallar han Messiah, kallas för Messiah, för alla önskar för att heta Messiah. Och de var ju rädda och så fick jag heta Messiah. Så det, vad var du döpt till då? Jag döpt till bror Jan Alfredo Marcolin. Och då, på den tiden funkade det som att man bytte bort ett namn. Och bror, tänkte jag, det bytte jag bort till Messiah. Ja. Så nu är det Messiah Jan Alfredo Marcolin. Det jag har sett nu, det finns många som heter Messiah nu för tiden. Det har spridit sig. Ja. Nej, men jag är förvånad, för att innan jag såg Messiah på tv och jag lärde känna dig, då känner jag noll. Då känner jag två. Ja. Det är fantastiskt. Men det är bra tystnamn, det har funkat liksom. Ja. Och sen har det ju blivit ens namn liksom. Folk kallar en för Messiah. Ja, jo, det... Så. Jag tänkte i alla fall image, munkåpa, prästkrage, vitt smink då med stort svart uppneven kors i ansiktet, under ögon, och sen skulle vi göra show då. Vilket band är du i nu? Mercy. Det är Mercy. Ja, 1984 okay. Skulle vi göra, vi hade en slogan, vi gjorde till och med så här en liten annons i lokaltidningen i södra Sverige. Det stod, there's no tour like a witch burner tour, Mercy. Ooh. Och då hade jag tänkt ut det här introt. Jag hade varit nere på Ronnebys musikaffär och spelat in ett intro då, Fredrik Chopins marsch von Ebre, den här begravningsmarschen som vi använde, gjorde om sen och spelade in i Cannabis också, som vi alltid hade som intro. Mm. Men då hade jag det med ett stort skrik i slutet på det här begravningsintrot, och hela scenen skulle se ut som en kyrkogård. Så vi gjorde så här gravstenar då i frigolit liksom. Mm. Problemet var ju bara de blåste omkull. Ja, det. Så jag var ju inte så proffsigt. Men vi försökte i alla fall. Jag byggde också, lät bygga en jättestor likkista. Svart likkista. Och grejen var att den stod framför trummorna då. Så ingen såg i trummisen. Men så hade jag en lång lönngång på baksidan. Och då hade jag fått låna av min dagmamma då. Som för övrigt sydde min munkåpa. Hennes man var... Han var både brandman och bagare. Och han hade fått en sån här fin brandyxa med plakett för lång och trogen tjänst. Och den ville jag låna. Jaha, okay. Jag måste ha en riktig brandyxa. Så jag hade en... Jag kröp under introt, så kröp jag under trummapöjning i hela min munkåpa, smink och allting. Upp, först stod den öppen likkista. Ingen såg, den var tom. Sen stängde de dörren. Så kröp jag under introt, under trumpupphöjning med min yxa. Och när det här skriket kom i introt, då flyger jag ut med yxan och sätter den i en trästubbe som var längst fram. Och det här hade jag övat in liksom. Och det var ju riktigt vass yxa. Så. Problemet var ju bara att publiken hade sina händer på den där. Men de flyttade sina händer fort. Men hade de inte gjort det, då vet jag inte vad som hade hänt faktiskt. Det var ju livsfarligt. Men sen var det fullt ös att köra på. Bara. Jag hade också ett mikrofonstativ, stort svart, svetsat upp och ner med ett kors. Men det var så tungt så jag gick knappt att rubba på det. Liksom. Så det var mycket Spinal Tap, men vi försökte. Så här har jag sett att Van Halen drack whisky på scenen, så jag kommer att spela i Malmö. Och så äntligen lyckats köpa en sån här Jack Daniels flaska liksom. Och då, du vet, tog jag mig upp den här då. Och jäkla, publiken började hoppa upp på scenen liksom. Jag tänkte, fan vad de gillar oss. Alltså nu tycker de det är riktigt bra här. Kan man få en whisky? Hey, 83 så tog ju Kiss av sig sminket. Ja. Och 84 kom Heaven on Fire. Hur låg det... Det ligger ju så långt borta från det du håller på med nu. Ja, men jag tyckte ändå var bra. Jag såg Kiss spela väl i Malmö, tror jag. Ja, de spelade. Och då var de avsminkat och det var bra. Jag kommer ihåg att Gene var ute och visade sig liksom på scen innan de gick på. Och sådär. Men det var bra gig och de spelade bra. Det var ingen, du tyckte inte att det var konstigt eller någonting? Nej, jag gillar ju fortfarande Kiss. Creatures var ju bra, Lick It Up var bra liksom. Det var ju mer när det hemska... Heaven on Fire. Nej, Crazy Nights. Make me proud.
Alltså, det är ju någon slags... Ja, då är det 88 redan. Jag bryr mig inte om folk blir arga. Ja. Folk får tycka vad de vill. Ja. Jag tycker vad jag vill, sen får folk tycka vad de vill. Men jag tycker Crazy Nights, när den kom, det var ju någon slags dagislåt liksom. Det är bara trallas som någon slags dagislåt. Det är lite mer det här kommersiella. Ja, alltså jag, det var då dog det lite för mig. Alltså då, jag kommer ihåg, jag var i tunnelbanan här i Stockholm och jag såg folk skulle till konserten och så bara, nej, jag kan inte. Nu har de börjat med trallpop, liksom allsång. Men du hade ingenting emot Bruce Kulick? Eller? Nej, nej. Inte Vinnie Vincent? Men jag hade just emot det här, eftersom du var Ace-fan. Den här låten liksom. Jag har förstått att du är Ace-fan. Jo, just. Det är din favorit och sen kommer Gene Simmons, har jag förstått också, va? Ja, och Peter Criss också. Aha, Peter Criss också, ja. Paul också liksom. Ja. Men, jag tycker Peter Criss, jag läste i Pauls bok liksom att han klagar mycket på Peter där. Men lyssna på de gamla Kiss-plattorna, vilket sväng det är liksom. Ja, men han behövdes i bandet. Ja, men jag tror faktiskt inte, hade det varit en annan trummis, kanske Kiss hade slagit igenom. Nej. För att det svänget som finns på de gamla plattorna, det är oöverträffat. Nej. Om du tänker efter hur Eric Carr spelar, han spelar ju inte likadant. Nej, då är det ju mer åt heavy metal. Ja, det var mer heavy metal, dubbla kaggen. För han gick ju från någonting annat till det här dunderbraket helt plötsligt. Och det var väl coolt att han spelade Kiss på sitt sätt. Och sen Eric Singer också liksom jätteduktig tekniskt trummis, men det där svänget som Peter hade, det finns ju inte. Sen tappar ju Peter själv den på äldre dag och sånt där, men... Men det är ju förståeligt. Det kan man ju ta. Ja. Men det kommer ju lite videos med lite med honom då och då. När han sitter där och jassar lite lätt. Och det värsta är att han ser så jävla charmig ut när han sitter med trummorna där. Ja. Och sen pling! Ja. Hur gammal är Peter idag? Det är född 45. Är han född verkligen 45? Ja. Inte 46, 47 har jag för mig. Nej, det fanns en del som påstod 47. Ja. Men han var född 45. Simons 49... Freely 50 och Paul Stanley 52. Fan, det där sitter. Musikaliska vägen du är på väg, den är ju mycket, mycket hårdare. Ja, tyngre framförallt. Candlemass är ju av många... Alltså, vi var ju influerade av Trouble då, men det var ingen som kände till Trouble riktigt. Och sen då, deras första skiva innan jag kom med hette Epicus Domicus Metallicus. Det skulle vara en sån här latin grej. Och då, fast det egentligen betyder Epic Doom Metal. Så att jag fick höra det och det var ju helt fantastiskt. Jag tyckte det lät som Trouble. Jag fick tag på liksom telefonnummer till Leif Edling då, som skriver låtarna där, och ringde upp han mitt i natten och bara, jag ska bli en ny sångare. Han trodde jag var galen nu. Kanske han hade lite rätt. Det har han själv sagt i något av de här programmen nyligen också. Galen är man inte, men jag vågar göra grejer i alla fall. Men jag kommer ju ihåg när de där skivorna började dyka upp. Och jag köpte ju mycket skivor då på 55an på Sankt Eriksgatan där. Och då kommer jag ihåg de här killarna som är på 55an, de presenterar det här. Här är någonting speciellt. Ja. Okej, jag hade väldigt svårt för i början. Ja. Fast jag hade lyssnat på Metallica redan och allt det här hade kommit i mitt liv och Anthrax och sånt här. Men det var lite det här dysterkvist, om man säger. Det är tungt. Ja, och det blir ju mer det här original Black Sabbath, tycker jag, åt det hållet. Och så vrider du ett tungt till, ännu tyngre. Ja, det är ännu... Det, Black Sabbath är tungt, men Black Sabbath är mer 70-tal. Ja. Man hör att det låter 70-tal. Det här var mer metal. Ja, men man har vridit och tagit det där hårdare. Fast det är ändå långsamt och tungt och så. Men det är ändå otrolig energi i låtarna och musiken. Ja, det är det. Men man måste vänja sig vid det också. Och det är ju något som jag också har tagit stolthet i på scenen och jobbat på, just publikkontakt. Att se publiken i ögonen och få igång dem. Egentligen, det värsta som... Man går och ser ett band och så går de upp på scenen och liksom verkar, jag ska vara så jäkla cool, titta på mig, jag är cool. Det blir hur tråkigt som helst att titta på. Ace med sina solglasögon till exempel. Han har alltid solglasögon på sig nu. Alltså till och med på bilder, på några YouTube-videos, han har alltid solglasögon. Och på scen också, jag såg det på när han spelade på Gröna Lund liksom. Och visst, musiken är bra, men det blir så jäkla opersonligt med... Men du har aldrig tänkt på varför han kanske har det? Nej.
Jag har aldrig tänkt på att han har fått rätt så häftiga påsar under sina ögon. Är det det? Men sånt kan man väl operera? Jag tror lite att det är det. Är man kanske rädd att han blir sån här asiat då, som Peter Criss tyckte från början? Han drar för mycket så blir det så här. Det blir väldigt opersonligt att ha solglasögon på scenen och på allt han gör så är det solglasögon. Men det har ju Gene Simmons också nu när han körde sin sologig på Gröna Lund. Då körde han ju med solglasögon. Tog han av sig dem någonsin där? Det minns jag inte. Jag minns bara att jag stör mig så fruktansvärt mycket på personer som har solglasögon på sig när de inte behöver. Och då finns det ju en del som, jag är synskadad, jag har kanske jättesvårt att kunna titta rakt fram. Ja, men okej, det är en bra ursäkt. Jag köper den. Men jag köper inte att som Simmons som har glasögon eller solglasögon på sig för att I'm Gene Simmons of Kiss. Eller I'm Ace Frehley, not in Kiss. Nej, men nej. Ja, men det kanske finns en osäkerhet man gömmer sig bakom. Och då är det ju lätt att gömma sig. För han bryr sig inte om någonting längre. Ja, det vet det fan om han inte. Jag tror nog att han gör det. Ja, men han är ju, man måste ju säga med Ace, han är cool. Liksom det finns personer som inte är coola och så finns det de som är coola och han är cool. Liksom, han har alltid varit cool. Jag har en fråga förresten. Jag låter den här gå runt bordet. Jeff Lynne har alltid haft, inte solglasögon, utan de här, vet du, gradal. Det börjar mörkt upp till och så är det ljust ner till. Vad säger vi om dem då? Kan vi ha med dem? Jag vet inte. Jag tycker, jag har lärt mig hur man får igång en publik och det gäller att titta på folk och titta runt och få ögonkontakt med folk. Får de egentligen inte så svårt. Alla band borde kunna säga liksom, kom igen nu, klappa händerna, sjung med nu, skrik med nu. Det blir mycket roligare som publik också, man är med i konserten. Det är väl du, Kiss var mästare på det liksom. Ozzy Osbourne också, fantastiskt liksom. När jag var 1984-17 då såg jag liksom alla konserter liksom, i Köpenhamn eller Olympen i Lund liksom. Det var allt såg jag. Och man såg Rob Halford och Ian Gillan, Deep Purple och liksom Bruce Dickinson och alla, och mästare är att få igång publiken, och man lärde sig. Jag stod alltid längst fram vid kravallstaketet. Det gjorde jag på Globen också, 96 var det, var återföreningen. Då stod jag längst fram liksom. Men det är som du säger, du har ju till exempel Rob Halford. Han är ju långt ifrån sitt fornstora jag. Tittar man på de här nostalgivideosen som finns från 82 till 84. De här som är från festivalerna, de spelade i Tyskland, det finns filmat från USA. Det är ju så himla bra. Han är ju så närvarande. Ja. Och han är ju där, och så kommer gitarristerna, de vet när de ska komma fram där och stå och skaka på sig och ha den här rörelsen. Men de vet ju precis, och det blir så himla läckert. Ja. Det blir så himla mycket hårdrock och det känns på en gång som du säger, har du den där och du bjuder på dig själv så får jag en bättre upplevelse. Ja. Det är ju självklart. Publiken ska vara delaktig i konserten. Då vinner man mycket. Liksom. Det är många band som har mycket att lära sig. Bara stå och försöka se cool ut. Det funkar inte. Får jag backa lite grann till Olympen? Jag har ju tyvärr aldrig fått vara... jag har varit i Olympen, men inte när det var Olympen. Utan när det var ett gym. Och de som följde med mig hävdade att det var inte samma sak som att vara där när Olympen var Olympen. Men det som de också berättade var den känslan som var. Alltså, du var liksom ett med artisten när du var och såg en artist på Olympen eller Lund, hävdade de i alla fall. Vad säger du som... Det var en bra konsertlokal. Mm. Vi brukar också efter konserten alltid hänga kvar och försöka få ett foto ihop eller en autograf. Och det var ofta man fick. Den enda som sa nej, det var Jake Lee och Osbourne. Han bara no, liksom. Yes, okay. Ja, jag vet inte varför. Men och sånt kommer man ju ihåg som fan. Så det har ju tyvärr varit tvungen att göra själv en gång. Jag var sen, lite full. Och så skulle vi vara i Grekland. Jag gillar Grekland. Och det var någon stackars fan som hade väntat där. Men bussen skulle verkligen åka. Och jag ville liksom ta någon foto eller skriva. Men jag fick inte. Det måste på bussen nu. Då känner jag mig precis som Jake Lee. No. Fast jag sa aldrig no. Jag sa istället I'm sorry. Liksom. Det finns inte tid. Nej, det är... Men det är lite galna fans där. Men väldigt trevliga i Grekland. Alltså. Vi åkte ner första gången vi spelade någon gång. 80-talet, kan det ha varit 88, 89 någonting i Aten då. Och så kom vi och kliva av planet och då är det liksom fans där och vi började vända oss om så här och kolla, är det någon kändis som är på planen liksom. Men då var det
fanns till oss då. Det var ju inte vana vi liksom. Och de var helt galna, du vet, och följde efter den överallt och liksom och hade mat med sig liksom. Jaha, de skulle bjuda på mat också. Ja, och det, så här gyros, det var ju jättegott. Ja. Då kan jag säga någon intervju, det var fans med gyros på flygplatsen, så när vi kom dit igen sen, då stod det ju massa med gyros liksom. Jaha. Då hade ju mat så hela dagen. Så att om jag hade hört det här och kommit med gyros, vad hade du gjort då? Ja, det är ju gyros är gott. Ja. Ja, fast det funkar ju bara med äkta grekiska. Så jaha, det var så äkta grekiska. Ja, de har ju försökt här uppe, men det blir aldrig något äkta av det. Mm-hmm. Men... Och det här betyder ju att om man drar en parallell mellan dig som artist och Kiss, då vet ju du till stora delar, tror jag, vad de går igenom. För du kan ju liksom relatera till kändisskapet, du kan relatera till hur det är att stå på scen och jag menar, allt. Ja, men alltså, på en väldigt liten skala. Canemas slog ju i och för sig har slått igenom över hela världen och vi säljer fortfarande skivor över hela världen. Helt otroligt faktiskt. Så skivor som liksom mellan 87 till 91, de skivorna säljer varje halvår, kommer det ju sån här, heter royalty-avräkningar. Mm. Och LP och CD, det säljer fortfarande av det här. De nya kids som vill ha det liksom. Canemas kan åka och spela vad som helst i världen idag och det kommer 5, 6, 700 pers liksom. Ja. De håller ju på fortfarande med ny sångare och det är helt okej. Okay. Ja. Jag ska själv hålla på med en egen skiva som trummorna är klara, vi håller på med gitarr och så. Men jag använder musiker som är väldigt kända och spelar i andra band. Jag kan inte säga vilka det är, men, nej. Det kommer komma en skiva som heter någonting med Messiah i alla fall och den är väldigt tung och bra domet. Alltså. Det var... Bara hålla ögonen öppna efter Monstermunken då, numera gråhårig dock. Tidigare i podden pratat om Sydamerika för Kiss runt 83, precis innan de tar av sminket. Den jättepubliken som de hade och den här, som jag kan tänka mig som artist, den totala upphetsningen som ändå borde vara. Är det här någonting du kan relatera till, den här känslan att stå och spela inför 300 000 pers? Och sen... Ja, men 35 000 har jag provat på. Ja. Vi fick spela på, vad heter det, Wackenfestivalen, är ju största hårdrocksfestivalen i Europa. Och då hade de så här, och det är ju, jag vet inte, jag tror det är 100 000 pers varje dag som går på det där. Mm. Men då hade de en öppningsdag, en sån här liksom testdag då. Och när det är 100 000 då, det är ju 7-8 olika scener. Så att det blir väldigt, att folk går och ser på de banden de vill. Men på öppningsdagen, då hade de bara den största scenen öppen och tog Nightwish headlinade och vi fick spela, det var något band för Nightwish, men vi fick spela då när det stod liksom 35 000 och bara titta på en scen. Och det var otroligt häftigt och då fick jag igång mycket av publiken faktiskt. Det var häftigt att se det, för det var videofilmat också. Men den publiken är väl rätt så hängiven där nere också? Ja. Tyskarna, de gillar sin hår och det är, för det är ju en av de mest snabbaste festivaler att sälja slut. Ja. De släpper biljetterna, så är det väl slut efter 15 minuter. Ja, de köper ju bara för gå. Ja. Det har väl blivit mycket nu att det är mer, alltså det är inte mycket, vad det är för band som spelar, det spelar inte så stor roll. Folk gillar att gå på festival liksom. Då har det blivit som Sweden Rock. Ja. Alltid har varit att det är en... Det är inte banden som är huvudsaken, det är festivalen som är huvudsaken. Ja, det är lite tråkigt att det har blivit så. Alltså, det tycker jag är tråkigt med Sweden Rock, att det har blivit för stort. Ja, nu är det för stort. För jag gick ju där i början när de hade flyttat till Sölvesborg där, och 2000, då var jag dit, det var 2000, då var det med Union. Ja. Då vi var där första gången, och det var ju så himla skönt, det kunde vara långt framme, gå till öltältet. Och så kunde komma tillbaka långt fram. Ja. 2013 när Kiss spelade där, det var ju totalt kört. Ja. Stod du inte där från början så kom du ingenstans. Det var ju som en mur. Du kom ingenstans överhuvudtaget. Så att det enda bonusen var väl att man satt på presskonferensen då. Det var den enda bonusen på den spelningen. Annars var det inte mycket att hänga i musikaliskt där. Men du var ju på 96. Ja, det var ju stort. Ja. Jag videofilmade det där när de kom ut på någon gala. Ja. Det var det
Tupac Shakur som presenterade. Ja, den där klassiska. När de kom ut med smink. Ja. Och det var ju stort, för då var de tillbaks liksom. Vad kände, vad kände du då? Ja, det här måste jag vara med på, kände jag bara. Så att jag såg ju, jag stod ju längst fram på Globen liksom. För det här var ju en period, om man säger så, för vi pratade om att, jag sa ju det när jag plockade upp det i baren, att jag har ju träffat dig tidigare en gång. Ja. Det var ju på 95, Kiss Expo som Johan Kihlberg gjorde, första Kiss Expo i Sverige där. Kiss Convention hette det då. Ja. Och då var det ju massvis med band. Och jag kommer ihåg att du var där nere och tog bilder tillsammans med bandet Kyss. Nej, inte Kyss. Vad hette de? Kiss of Thunder. Kiss of Thunder var det. Och jag kommer ihåg att det fanns med en bild i tidningen där du har dragit upp t-shirten. Magen syns och den är fin och svullen. Och väldigt så här, och du står och posar så här. Och det kommer jag ihåg, för jag var där nere mitt i den där fotograferingen. Och det var ju en riktigt lyckat konvent, kommer jag ihåg. Ja. Såg du hela alltihopa som var där? Ja, jag hade ju ingen biljett. Jag fick reda på samma dag att det skulle bli. Så jag bara åkte dit på vinst och förlust. Och kom dit och bara, nej, det är slutsålt. Men då ser jag liksom Thomas Wikström som då är Canem, han som tog över efter mig när jag slutade i Canem. Så jag hade aldrig träffat honom. Ja. Men vi vet ju båda vilka vi är. Så att jag hälsar på honom och han kommer snacka med mig. Så här, ska du in? Nej, ingen biljett. Så här, jag fixar in det. Så han fixar in mig. Liksom. Ja, han skulle ju, så gamla Kiss-fans och gamla Canem-sångare hjälper varandra. Liksom. Det är bra. För att han skulle ju sjunga med till Vinnie Vincent-grejerna. Okay. Jo, det gjorde han. Där. Men jag vet inte. Alltså jag såg ju Vinnie Vincent med smink och det, men hörde man honom? Vinnie Vincent var ju andra konventet. Det här var första konventet. Ja. Vinnie Vincent var andra konventet. Det var Vinnie Vincent-grejen jag var på. Jo, men du var på första också. Ja, första var jag också då. Ja, du var på 95 och Vinnie Vincent var på 96. Då var jag med där och letade kissbrylar och sådär. Ja, då såg du väl den här fina boken Kiss Story. Ja, den köpte jag. Jag kommer ihåg att jag hade väldigt dåligt med pengar just då. Jag sa till min farsa, jag måste ha den där boken, kan du låna mig? Alltså jag kommer betala tillbaka. Så att den boken som var där, den, då fick man ju se premiärbläddra i den. Ja. Och det var ju Tony Rosenholm som var med i en av poddarna. Tony och Tony, de som berättade om sin resa där. Då. Det var snackade om mig. Ja, det var hans bok som var där. Okej. Okay. Och han bläddrade, visste inte jag att det var hans bok. Jag åkte, jag såg Globen och sen ner till Göteborg och sen, det var tåg då, till Oslo. Och då hörde jag någon som pratade svenska. Ja. Och då får jag sitta med, jag är svensk liksom. Ja, vem är du? Ja, jag sjunger Canemas. Ja. Och så börjar vi snacka liksom. Kiss. Var det Tony och Tony? Ja. Tony de berättade det i er podd. Ja, just det. Det var en Canemas-sångare som kom och satte sig med oss. Ja, en Canemas-sångare, inte vilken. Nej, precis. Utan någon. Ja. Men det var ju otroligt häftigt, Globen. Alltså, jag kommer ihåg att det var ju sånt, hela Globen kokade ju liksom. Och det var ju så häftigt. Det var ju min upplevelse att få se Kiss på så nära håll i sina originaldräkter där. Liksom Lagan-dräkterna och sminket och allt. Och, otroligt häftigt liksom. Och sen, jag kommer ihåg det var sånt drag. Och när de skulle spela liksom, Rock and Roll All Night. Oh yeah!
publiken redan börjat sjunga liksom, rock'n'rollarna. Ja. Och Paul skulle introducera låten, men han liksom... Nej, det var ingen mening. Han bara, okej, okay, let's do it, liksom. Ja. Och körde på. Alla visste vad som skulle komma. Ja. Men det var ju ett fantastiskt år från 95, där från första konventet till den här spelningen. Ja. För att det var ju en uppbyggnad utav alltihopa, för det var ju Unplugged. Det var, den hade kommit på MTV också. Vi fick den här conventionen på två stycken på raken där. Ja. Och sen kom den här själva Kiss-annonseringen där i april. Att nu är vi tillbaka. Ja. Och det var ju, jag kommer ihåg på sommaren när man fick se de här Donington-grejerna på MTV. Det var ju för mycket där. Ja, ja. Gene Simmons åker upp i ljusriggen och skriker där uppe. Och man, och jag kommer ihåg, det var, vi hade nog barnkalas eller någonting var det, något sånt där. Hemma i alla fall. Och då kommer jag ihåg att då var jag tvungen att sätta på den här programmet, för det var på tv. Ja. Och jag skulle titta på det där, för de förstod ju inte släktingarna riktigt vad det var för något. Jag hade nog spelat in det. Det här ska jag gå och se på. Det här är laddar för. Och det var ju otroligt, den hela grejen. Jag var helt manbultad, för jag stod ju längst fram. Ja. Så att det var riktigt skönt att få sitta på läktaren i Göteborg faktiskt, för jag var helt sönderslagen. Det var ju hårt tryck där på Globen alltså. Ja, det kommer jag ihåg. Man fick ju gå tillbaka lite. Ja, det gjorde jag, för att det var för mycket. Folk var ju alldeles till sig. Jag höll mig längst fram hela gigget. Det var det värt. Ja. Men sen tänkte jag till, de kom ju tillbaka och spelade Stadion två gånger. Ja. Jag och en kompis, vi ska bo på samma hotell som Kiss för att få träffa dem. Liksom. Jag tänkte ut att jag måste få tacka dem på något sätt, för att de är ändå... fått igång mig med det här med musiken liksom. Så att jag gick runt och jag hade ju, folk tror att artister har liksom en hög med sina egna CD-skivor hemma. Det har man ju inte liksom. Det man har, det har man gett bort liksom, så att man har kanske ett ex kvar själv liksom. Så nu slår du hål på den myten. Ja. Så jag fick ju gå runt då i skivaffär i Stockholm och köpa då. Jag tänkte Canmas Nightfall, det är den bästa platta. Jag köper fyra sådana och skriver liksom på liksom. Så jag skrev då till exempel To Ace, Kiss is the reason why I started playing music, thank you. Och signade. Och så skulle jag ge present då. Men jag gick runt här på affären och de bara, känner du igen mig liksom? Jaha, går det dåligt nu? Köper din egna skivor? Okay. Ja, det är till Kiss. Ja, sa de. Ja. Det trodde de ju inte. Nej, det är ingen. Jag köpte fyra stycken och så hade jag den här presenten då, och sen hade jag med mig mitt turnéprogram och en post som jag ville ha signat då. Och liksom, så först tog vi in på Sheraton, jag och kompisen då. Och så hade vi koll med lite andra fans då, och då fick jag samtal, och då hade vi redan checkat in liksom. Vi var där och tittade. Det enda som fanns på Sheraton i baren, det var någon Kiss-mink som gick omkring liksom, som inte var Kiss. Så jag tänkte, det här måste vara fel hotell eller någonting. Och då fick jag telefonsamtal. Nej, de är på nere vid Nyborgkajen där. Det heter Radisson. Strandhotell. Och vi bara, okej, vi kommer dit. Men då först gick vi till receptionen där, bara, kan ni boka oss på strand imorgon? Så här, något ni inte tycker bra, härligt liksom. Nej, vi ska vara nära någonting där, vi behöver byta då. Så vi bokade in oss dagen efter, men vi åkte ändå dit då och kom ju dit, taxi, och smart som man är så satte på sig en skjorta, liksom svart skjorta givetvis, men skjorta, man satte upp håret i en hästsvans och så här, och det var ju bara knälla in och sätta sig i baren där. Och där var ju liksom Jeans raggningsshow full igång alltså. Jag har aldrig sett någon, alltså förr eller senare, aldrig sett någon som raggar brudar som han alltså. Och man vill ju inte störa liksom. Men det var ju kul att titta på liksom. Han satt mitt emellan två tjejer. Först hånglar med den ena. Sen hånglar med den andra. Sen kommer servitrisen. Då ska han ragga på henne. Och sen var det ju någon slags skytteltrafik upp och ner till hans rum liksom, som pågick då hela kvällen. Men till slut så... ja, var han väl också lite trött eller något då. Så han var, då ville han bara kramas. Bara för sig själv. Då gjorde han gest så här, kan man komma fram? Och då var kul att få liksom, ge han CD:n och, så här, och säga tack. Liksom. Och då tog han den och tittade. Can I mess? I heard about you guys. Ja. Så, how is that possible? I like to check up on the new bands and stuff. Och så, började han fråga om... affärer och sånt och skivförsäljning och hur det gick i bandet, och jag berättade lite om våra problem och sådär. Han var ju, verkar väldigt intresserad av sånt, been there, done that liksom.
problem som kan dyka upp. Han är nog rätt så van med problem. Men det är ju så med alla. Jag har ju träffat många av mina idoler, och ofta när man sitter ner med någon 5 minuter så släpper ju det här att på det är ens idol man pratar om. Ja. Liksom. Man pratar med sin idol, men det är liksom det släpper. Det blir människa för en helt plötsligt. Men fick du inte den här känslan att Gene är rätt så lätt att komma in på? Jo. För att han bjuder på sig själv rätt så fort, tycker jag. Så att det är ingen sån här man som sluter sig. Han var schysst, han berättade. Business is my thing, I have a computer on my room, I do business all the time, different deals. Han jobbar hela tiden med det där. Liksom. Han verkar ha två, eller... Han är nog en arbetsnarkoman. Ja. För det hörde vi ju redan på Ronnys podd om Coventry där. Ah. Att då sa de ju de här andra artisterna som satt, de andra kunde vi se där. Paul var ju mycket flitig att besöka. Gene såg man aldrig. Så han var väl hemma och läste sina monstertidningar. Men där på Stand Hotel så var det ju också, vi skulle ju bo där natten efter. Men vi träffade Doc McGee också i bar. Och så får jag bara presentera mig så här. Finns någon chans att få träffa de andra medlemmarna? Ja, kom hit imorgon innan soundcheck, kommer vi att vara här allihopa och träffas då. Så då var vi där, liksom turnéprogrammet redo och mina CD-skivor redo och ge till de andra då. Och då kom alla ner och sist kommer Peter in. Då springer det in ett fans från gatan och bara skriker Peter! Högt du vet, och bara springer mot Peter. Och Kiss vakter bara tog den här killen och bara slängde ut honom, du vet. Och Peter var ju livrädd då, så man fick ju ingen chans att komma nära honom. Men Paul hade man ju redan träffat och redan fixat det där med liksom, kvällen innan typ. Och så att jag frågade Paul bara, kan du ge han CD:n och be han skriva i mitt turnéprogram liksom. Så fick jag det signat i alla fall, det var nog en av de få. Så fick jag, för Peter han visade sig inte på 2 dagar rätt knappt. Jag blir lite så här att... Redan 1980 så lärde vi oss det. Och nu är vi på 96. Det är 16 år. Men fortfarande så kommer de hysteriska fansen. Ja. Och det är ju så sorgligt. För att de får ju ingenting. Och ingen annan får någonting. Och den enda som får någonting, det är katten som får kittens. Ja, ja. Och går upp på rummet. Men problemet kan ju vara där att känslorna tar över. Och de kanske är svåra att kontrollera. Ja. Och då blir det så här, jag tror inte någon har planerat att han ska springa och skrika Peter, men det kanske blir för mycket. Ja, man kanske har stått där i 2 dagar. Ja. Och så går champagnekorken och då kommer bara allting ut. Jag och Leif Edling då, som skriver låtarna i Canvas, vi skulle på sån här pressturné själva i London, nu är skivbolaget där. Vi åkte dit och satt och babblade hela dagen och gjorde intervju om Canvas då. Och sen säger de från skivbolaget, jag tror det var Music for Nations då. Och det kanske är möjligt att Freelist Comet låg på samma, eller var inblandad på något sätt. Men de frågade i alla fall, vill ni gå på Ace Frehley på Hammersmith ikväll? Och jag bara, ja, det ska vi. Och Leif, han är inget Kiss-fan, så här. Ah, jag vet att du måste hänga med. Kom igen nu. Vi ska gå på det här liksom. Okej, okay, så vi dog idag. Så var vi på pubben först, så gick vi dit. Och vi hade redan festat kvällen innan, så vi var bakis båda två då. Och gigget sätter igång liksom, och Leif, han sitter ner då. Och sen mitt under gigget, då somnar han liksom. Och då blir ju Ace-fansen bakom förbannade, sitter en kille och sover mitt under Ace-konsert. Så de börjar knuffa på honom och slå på honom liksom. Så han vaknar liksom. Så han får liksom inte sitta ner och sova där. Folk blir tokiga liksom. Var han så ointresserad? Ja, men det är inte han. Bara Black Sabbath var honom. Han har aldrig gett Kiss. Okay. Så, men han var ju snäll mot mig som hängde med i alla fall. Och sen var vi ute och festade igen. Det finns ju samarits här och klubbar och grejer. Och var väl lite i gasen och så här, och så var det sent, blev man ju så här fyllehungrig. Och då var det en hamburgerrestaurang där som skulle stänga. Man fick bara gå in och köpa mat och sen fick man gå ut. Och många satt där längs väggen utanför hamburgerrestaurangen då. Och vi också satt oss och började käka, och så säger Leif till mig, kolla, där borta sitter Ace. Jag tänkte, nu driver han med mig. Så jag kollar. Då är det Ace som sitter där med sin livvakt liksom. Jag bara, kom, vi ska gå dit och prata om honom. Så jag satt mig bredvid Ace då, can we sit here? Ja, cool. Och då tänkte jag, nu måste få chans. Så jag presenterar oss då. Och så vi är Canvas, ett band från Sverige. Och
Jag vill bara säga att jag tycker att du borde sjunga själv på dina skivor. För att då har han ju börjat med att Todd eller vad han heter ska sjunga också. Och jag vill ju ha det här som det var första 78 Ace Frehleys soloplatta. Han sjunger alla låtarna själv. Det var ju det man ville höra liksom. Och då sa jag det till honom att du borde verkligen, vi Kiss-fans, vi vill höra dig sjunga själv, inte någon annan. Han bara, you know, Crowley, you know, I gotta sell some records too. I have to have a better singer than me, more commercial. But I understand what you mean. Han var trevlig. Han var ju också lite full eller påverkad. Han var trevlig i alla fall. Men det kan ju stämma att det var ju den tiden då. Och ja, han har väl bättre sångröst, men han har ju så jävla annorlunda. Ja. Han som kom in där, vad heter han, Todd? Det låter ju helt annorlunda. Det funkar liksom inte, nej, tycker det, jag. Nej, det, inte med... Om det, då heter det ju för sig Frehley's Comet och sen, men... Ja, nej, det, han ska ju sjunga, men... Alltså, jag såg ju när de återförenades på du vet, Kiss Convention där i Indianapolis 2018. Det var riktigt häftigt, men då var vi på soundchecket och tittade när Frehley's Comet spelade först då. Ja. Och då gick ju det här snacket att Ace kanske kommer upp. Det var ju redan förbestämt, fick vi höra sen, för att Johnny kände han som gjorde ljudet till dem då. Och så sa jo, men han ska upp och gästa där, okej. Okay. Så det visste vi redan, men snacket gick ju runt på det här stället där. Och när han då spelade Todd, det är inte samma sak. Uh-huh. Han var cool just på Hammersmith. Han kom upp på scenen, bara gick direkt till sin stärka, började ratta en ljud och grejer. Det var precis som och folk började skrika och han vände sig om lite. Ja, är det publik här liksom? Ja. Är cool Ace. Men så där gjorde han igen i Annapolis också. Okay. Då går han också till förstärka. Ja. Men då står han med örat så här. Hör jag någonting? Ja, nu hör jag. Och han har ju sin attityd och det där kan man ju fråga sig, hur fan gick det med den här Vinnie Vincent-grejen där? Där Vinnie Vincent ska stå på höger sida, sen står Bruce Kulick på vänster sida och spelar. Och så står Vinnie Vincent uppe på ett podium och spelar. Ja, på en stridsvagn eller? Ja, och ska stå och titta ner på de här andra ungefär. Ja, det så illa ut. Jag undrar vad de här andra tänkte. Fanns ingen trummis eller var det någon så här inspelade trummis? Det var inspelat. Det var inspelat. Och sen var det en basist som sprang mellan mickarna och sjöng och var andfådd. Det såg för jävligt ut alltihop. Det var, Marco, det var säkert som så här... När de höll på att rita upp det här och tänkte så, det här kommer bli bra. Det här kommer bli jättebra. Ja, de gick ju ut med att han skulle ju spela med ett band. Mm. Men så, sen omförhandlades kontraktet då en timme innan. Nej, det ska inte göra. Det ska göras så här. Ja. Punkt slut. Och jag vet inte vad han shreddade väl lite där och det lät för jävligt tycker jag i alla fall. Dålig på årtal, men Ace, första gången han spelade på Sweden Rock Festival,
Ja, 2008. Jag hade inte tänkt åka dit, så jag hade inte köpt biljett. Och så var jag på jobbet och så sa en kompis, Martin Lohs Kristensson på jobbet, jag ska spela på Sweden Rock. Jag, då fick jag så här kissfeber, vet du, bara. Och jag har ingen biljett. Och nu släpps det att jag ska spela. Och jag kände så här att jag blev liksom illamående. Jag fick ångest att liksom, jag kommer att missa det här. Och jag bara kände att jag gick till chefen och sa, jag mår dåligt. Ja, vad är problemet? Ja, men jag, de släpper biljetter nu till Sweden Rock och jag har ingen biljett och Ace Frehley ska spela liksom, och jag kommer missa det här. Så jag mår fysiskt dåligt. Antingen får du hjälpa mig att köpa en biljett eller så liksom får jag gå hem och försöka köpa en biljett. Liksom. Han bara, jag hjälper dig. Så han, chefen hjälpte mig att köpa en biljett. Och sen mår det mycket bättre när jag fått min biljett. Liksom. Då kunde du jobba igen. Ja, alltså, jag är jätteglad. Okay. Men då på Sweden Rock där, då stod jag också långt fram. Och det lät ju bra, för då har de liksom mixat Ace röst rätt volym. Och med reverb då, så här eko, så det funkar ju. Men sen gick jag ett år senare och såg på The Base Medias. Och där här, först var det ju väldigt försenat. Ja, det kommer jag ihåg. Jag vet inte, han hade somnat i bussen och så var det någon meet and greet. Jag vet inte, det var 1,5 timme sent. Ja, det ryktet var att han hade sovit. Sen kom han upp på scenen och det var ju precis som han sov fortfarande. Han kunde inte låta när han bara, what's happening? Ja. Och trummisen fick sjunga liksom och visa hur låtarna gick. Och, men de hade ju hans sångvolym jättehögt på The Base Medias. Ja. Och det var inte mycket reverb heller. Det lät så illa. Jag stod där och skämdes liksom. Ja, men det kanske man kan göra. Ja, som sångare liksom. Det lät inte bra. Så. Men 2008-spelningen var ju bra. Vad var den för någonstans? Det är den som var på Sweden Rock. Det andra gången då, eller? Nej, det var första gången 2008. Okay. Ja, det var bra. Ja. Och det var ju riktigt bra. Jag tror han har spelat en gång till som Sweden Rock. Ja, det vet jag faktiskt. Nej, det vågar inte jag svara på. Men 2008 när han var där, tänkte du på att Ace var ju jävligt glad på hela gigget där? För det var ju fruktansvärt mycket folk som var där och tittade. Precis. Alla hade ju samlats, för ryktet gick att det är ju Ace från Kiss. Och det var ju massvis med folk, så jag tror han hade en hard-on när han gick upp på scen där. Och var riktigt lycklig under hela jävla gigget. Han hade nog ståpäls där och gick där. Bara, så man såg ju på han bara slog och kastade plektrum. Och det var en helt annan... På Medis där på The Baser, det var misslyckat hela... Jag kommer inte ihåg om han hade solglasögon på sig då. Men det hade han definitivt på Gröna Lund sen. Ja, det hade han ju på Gröna Lund, för det har jag bilder på rätt så mycket där. Men Gröna Lund-spelningen var väl bra, kan man tycka. Men det var ju fortfarande på Scarlett, när Richie Scarlett var med och där. Och jag har ju fått höra efterhand att det... Han hade ju träffat Gud, men de andra hade absolut inte träffat Gud i bandet. Okay. De var på ett helt annan nivå på det. Och det kan ju inte vara lätt för någon som ska ta avstånd det där. Och resten av bandet är ju så på och drogade så att det bara pudrar, viftar om det. Det kan inte vara lätt för en sån person då att vara med där. Nej. Det kan bli lite konstigt. Kanske därför han var sen också. Har sovit och de glömde bort honom i bussen där. Så att det kan det vara. Jag har ju påstått i alla fall de sista 1,5 åren att Ace Frehley har förvandlats, eller hans band snarare har förvandlats. Det är ett gäng med snubbar som spelar. Men det finns liksom ingen känsla, det finns ingen inlevelse, utan de går upp på en scen och så lirar de. Ja, personligen tror jag att Gene har sagt någonting, för det är ju Genes bandmedlemmar som han hade, som Ace har i sitt band. Ja, jag har hört det. Och jag tror att Gene hade nog haft ett prat med Ace om det där. Det där, du kan inte ha de här personerna. Du när du ändå själv har tagit steget bort från allt det där. Du kan inte hänga, för att han kopplade ju bort allihopa, de där Richie Scarlett och de som spelade där. Alla bort på en gång. Ja. Så att det enda roliga var från 2008, eller den här Gröna Lund-spelningen. Att jag gjorde turnétröjorna till Ace. Ja, okay. Det är på mitt CV. Det är lite häftigt ändå att man har det. Gene på Gröna Lund var också bra. Men det här med att ta upp massa fans på scenen som ska sjunga och flamsa och den här kille ska spela trummen, det var helt onödigt. Det tog bort viktig tid. Ja. Det håller jag med om. Jag såg att du skrev det i din text, att du var besviken. Ja, men det kändes. Men det var ändå coolt. Han körde många obskyra låtar. Men du var inte på Volten där innan? Nej. Nej, för där var jag bjuden utan Niklas, som man kunde ta med ändå. Och det var en upplevelse, men
Jag vet det förskott därför att Walton i sig själv, nej. De här 25 papp vet det fan. Det är, den enda som jag kan vara avundsjuk som har fått den häftigaste Walton-upplevelsen egentligen. Han fick ju inte uppleva konserten, den här unplugged-spelningen och sånt här. Men han fick ju sitta och fika i ett hotellrum någonstans i USA, Johan Flygare då. Han berättade om det. Det var hans Walton som åkte fram och tillbaka här och ja. Han fick ju inte med sig den. Och Jeans mamma dog precis när han skulle komma dit och ja. Uppleva hela Walton. Och så fick de ju ett eget bemötande där och sitta och fika. De har satt väl där ett antal timmar och pratat om allt möjligt samtidigt som de satt och åt lite småkakor. Ja. Och det kan jag tänka mig är ett häftigt möte. För då sitter du ju där på ett helt annat sätt. Ja. Och du får träffa. Så att jag tror han tog vinstlotten på den där. Ja. Fast det kanske inte kändes så när det hände första gången. Småkakor och Gene Simmons, Bryssel 1983. Jag säger inte mer än så. Till moderna Kiss då, är det något för dig? Nej. Ja, alltså, tog det slut? Det dog för mig när de klädde ut Tommy och Eric till Ace och Peter. Man får inte göra så. Nej, det var heligt. Ja, för mig, jag har ju levt med Ace och Peter liksom, och också reunion, och då var det Ace och Peter. Och helt plötsligt, nej då, och det var ju farewell tour. Ace var ju med på den liksom, farewell tour. Och sen slutade ju Ace liksom. Hoppa lite dit. Men sen då, jag tycker, för mig skulle de ha gjort nya karaktärer, nytt smink, nya... Mm. Då hade jag varit med. Det var jag liksom 1980 när Eric Carr kom med istället för Peter Criss. Han fick egen karaktär. Och... Om jag säger så här nu ska jag lägga en liten grej i din hjärna här. Tänk om de inte hade gjort nya karaktärer överhuvudtaget. Eric Carr hade tagit över Peter Criss sminkning. Jag trodde vi hade accepterat det på ett helt annat sätt. Jag tror det. Jag hade inte... Du är ung, du är dum, du köper vad fan som helst då. Nej, det sitter för hårt. Det sitter för hårt det här fanskapet av Ace och Peter för mig. Att ta deras... Även om det spelar ingen roll om de köpte rättigheterna och bla bla bla. Men att det är för dåligt liksom. Det här är ju dessutom en efterkonstruktion. För att när Eric valdes in, man la enormt mycket tid, enormt mycket engagemang med att hitta rätt karaktär för honom. Det fanns aldrig på kartan att man skulle klä om. Nej, då fanns det inte det. Och det var samma sak med Vinny. Och hade man fortsatt med Bruce så hade han jävla mig blivit hund eller någonting sånt. Men du såg ju hur svårt de hade. The Fox, det funkade. Men vingmutter, det funkar inte. Nu blir du nerröstad här, Marco. Det får rösta ner mig. Creatures of the Night, vilken platta liksom. Ja, men det är även Ace. Om det inte var, Ace var ju på platta alltså på omslaget, men man hör ju att det inte är Ace som spelar. Nej, det hör man. Men det är ju fantastiskt. På skiva var ju hans solo jättebra, men sen de här evighetssolarna live har vi hört, det låter ju inget bra. För det här att man har klätt ut Tommy Thayer, det handlar ju i grund och botten om att man hade en dräkt eftersom Ace var opålitlig helt enkelt. Så man hade ju hans gitarrtäck. Jag vet inte vad Tommy hade för uppdrag, om han var gitarrtäck eller om han var... Nej, Tommy Thayer är ju deras... Som har hjälpt till med att skapa Kiss Story och videos. Jo, nej, men han har varit med på allt möjligt. Ja, han har varit med och varit backup och alltihop. Han var ju med där på Strand Hotel och hade hand om dem. Men vad jag är ute efter, det är helt enkelt att de hade en dräkt och han hade lärt sig att sminka Frehley-sminkningen. Så att det var ju en naturlig grej att... Men det är inte därför de har sminkningarna. Sminkningen är för att Kiss själva har sagt att det är fyra karaktärer. De säljer Kiss som Catman, Spaceman, Starchild och The Demon. Det är så de säljer Kiss. Vi kan bytas ut till vem som helst. För det är karaktären vi går in på. Ja, men det stämmer ju inte. Den dagen Paul eller Gene faller bort, då är Kiss döda. Det går inte att ersätta. Inte för oss i alla fall. Nej.
För då är Kiss dött för mig. Vem ska du ersätta Jim med? Jims son. Var ska du, ja, men han är ju inte som Jim. Var ska du hitta någon som jagar brudar som... Men säga så här. Jagar brudar och ska byta. Vem hittar du som är så? Hans son är ju inte så. Nej. Nej. Men vi pratar om en scenpersonlighet. Vi snackar om det, en... Nej, det går inte. Där säger jag stopp. Ja, för mig dog det ju liksom när de klär ut de här. Alltså, Tommy Thayer är sminkad som Kiss och ska låta som honom när han ligger sol också. Det funkar liksom inte för mig. Sen respekterar jag andras åsikter, folk som gillar det här, Kiss-fans. Och det är kul om jag försöker sätta mig in i andras skor då. Om man tänker på ungdomar då. Bara få gå och se en Kiss-konsert är ju en häftig upplevelse. För dem är det ju roligt. Men för mig som liksom växte upp med det här och det var som personlig grej då med just Ace och Peter. Så funkar det inte att klä ut... men det är väl ungefär som min äldsta son Andreas. Han är hårt drillad med Kiss. Att när han får höra utav sina vänner eller sånt här att det är Ace på scen. Nej. Då kommer det så här. Då kommer han med sina... Så är det inte. Jaha, hur vet du det? Så kommer det ännu mer. För att han har blivit hårt drillad. Så här är det så att det är upp till var och en vad man tycker. Jag tycker att det funkar, men jag förstår din grej absolut. För mig skulle det här bandet, om du tar bort Paul eller Jean, då är det definitivt dött. Ja, men det går inte att väcka upp någonting. För det har gått att ersätta, vi har accepterat och de har fått harva rätt så länge för att bli accepterat. Det var väl först på den här End of the Road-turnén som Tommy Thayer har blivit accepterad, om vi ska vara ärliga. Du har ju en grej som är intressant, och det är ju att både, framförallt Jean har ju sagt att det kanske är som så att Kiss fortsätter. Samma sminkningar, men med andra personer. Ja, men då är det för nästa generation, inte för mig. Okej, okay. Så man kan byta ut Ace och Peter så att de blir Spaceman. Ja. Men det är för att det finns två kvar. Ja. Men börjar du ta bort Paul och Jean, vad finns det kvar? Det finns inget Kiss kvar då. Då är det Kiss version 2.0. Det är som du byter ett operativsystem i datorn. Det gamla är borta och nu är det en ny upplevelse. Det går inte. Får vi göra sådana här hologram som ABBA har gjort? Det skulle funka. På Madison Square Garden då? Och då vill jag önska 74. Eller 75. Hotterdam Hell-turnén. Det är en cool idé om man tänker efter. De kunde göra de här 74, 75, 76. Ja, då är jag bokad på alla de här. Ja. Till och med skulle jag vilja uppleva Dynasty-turnén. Fast tydligen är det mycket jobb med det och ABBA har gjort det här nu. Jag skulle vilja se det där med ABBA faktiskt. Ja, jag tycker det är en häftig idé. Ja. Och det är något för framtiden och det kommer nog bli mer så. Ludvig som är Bennys son, han har nog kanske några uppdrag. För det kanske finns flera band som vill kunna göra det här. Queen är väl på halmstrået där också. För de kör ju nästan liknande med... Freddie Mercury som kommer upp med en sån här projektion och de körde på OS. Det är ju han skriker till publiken och publiken gick ju igång på en gång. Ja. De vet att han inte är där, men känslan finns ju där. Ja. Och du väcker ju en känsla i dig själv och då blir du alldeles till det. Och du kan ju tänka dig alla vi här få Kiss-avatarer från 74, Hotterdam Hell-turné. Då står Bernt längst fram och diggar. Ja, jag också. Vilken var den sista Kiss-spelningen du såg? Var det på Psycho Circus-turnén? Psycho Circus, Stockholm. Ja. Vad tyckte du om den 3D-showen? Ja, 3D var väl inte så mycket. Men i alla fall, det var en bra konsert. Liksom. Ja. Jag satt på läktaren på den. Det var bra. Var du på Globen då, eller? Ja. Hade du öronproppar eller körde du öronproppar? Nej. För att jag körde öronproppar och tyckte att fan vad lam publiken är. Så tog jag ut öronpropp. Vad ett jävla liv där inne. Så in med en 41. Fan, det var ett jävla. För jag tyckte så här, vad fan, det var ingen reaktion här nu. Ja. Så det var en jävla liv där inne ändå. Och ändå spelade de ju, var det två kvällar? Ja, två kvällar var det. Sen var det två kvällar i Göteborg. Ja. Men jag vill ha kvar minnena från... Original. Liksom Globen 96 och stadion och allt. Och liksom. Vilken rankar du högst av konserterna du har sett?
Ja, det är den första, 1980. Det är 1980, ja, för då är det, jag kunde inte prata på en vecka efteråt. Jag var helt mållös. Det var ju att man var sånt extrem fan så bara få se dem i verkligheten, ja, på scen. Det var ju så stort liksom. Och det sitter ju fortfarande inpräntat i hjärnan som det bästa man har sett. Det är den bilden du vill uppnå med din egen artistkarriär. Det där ska jag ha. Ja, inte precis på det sättet, men just då, det där att få igång publiken och göra en show liksom. Ja, det är ju Paul bra på. Vi får se, det kanske kommer en likkista igen. Ja, det. Som du har köpt ett av Gene Simmons. Ja, du kan ju ha den. Eller Bella Lugosi. Du kan ju ha den likkistan, sen när du inte använder har du öl i den. Men jag tog faktiskt upp den här gamla Mercy-likkistan till. Ja. Den kom upp med ASG-frakt hit till till Upplands Väsby, ja, då. Men den var ju otroligt stor och de tyckte vi skulle sälja t-shirts i den eller ha den som korvstånd eller något. De ville inte ha den där för sen lejpan. Nej, den där funkar inte. Alltså, var den för läskig? Nej, den var för stor. Alltså, den var så jävla stor. Ja, jättestor. Var har du den någonstans? Ja, nu är den skrot, säkert. Har ni skrotat den? Ja, den blev kvar bara i den där replokalen. De slängde med den. Ja. Men tänk om de inte visste, det kom ett annat band och inte visste vad det var för något. Ja. Eller så vet de vad det är och sitter och hyllar och smekar den varenda gång innan de ska spela. Ja, jag tror. Ja, men då var inte du med i den här rushen heller då till Madison Square Garden 2 december. Kiss sista spelningen. Ja, när biljettprisen. Kommer Ace och Peter spela där? Nej, för det har jag pratat med Bernt om här senast här att det där är ju någonting fansen har sagt hela tiden, att det kommer bli så. Kiss själva har ju aldrig sagt. De har sagt, ja, det skulle vara roligt. Och jag får bara den känslan av att de vill inte betala någon för någonting längre. Nej, jag tror inte det kommer hända. Nej, jag har svårt att se det. Jag önskar för de som ändå har betalt nu nästan 10 papp för sina biljetter att de får den upplevelsen. Men hur skulle de, om man säger att de skulle göra det? Ja. Skulle Ace komma upp också i sin kostym och smink och ska vara två spaceman på scen då? Det är ju det här som är det. Då får den andra gå och vila ett tag. Nej, men de ska vara två samtidigt då, eller? Men, ja, risk finns ju att det är så, men... För det som Stanley och Simmons har ju sagt, det har ju varit, ja, men om de kommer så det är bara hoppa upp på scen, hänga på. Det kanske blir som Kiss meets the Phantom of the Park, att de här slåss med varandra där, Ace och Tommy liksom och... De har play the varulvar också, robotar. Den här svarta stuntmannen gör comeback helt plötsligt. Jag såg ju den första gången faktiskt på bio i Österrike. Kiss Meets the Phantom. Ja, jag har släktingar i Österrike, i Salzburg. Och då gick Kiss Meets, jag måste se det här liksom. Och kommer dit och börjar titta. Och de snackar på tyska allihopa. Men det spelar ju ingen roll. Bara få se Kiss röra sig. Liksom. Alltså det var dubbad? Ja. De dubbar allt på tyska. Den inte låtarna, va? Nej, men just när de pratar. Jaha, okej. Lät det hårdare då? Jim lät ju livsfarlig för tyskar. Men det var ändå häftigt att få se filmen och just det där. Ja. På stor duk, dessutom. Ja, nej, men det är trevligt att ha gjort det. Och sen när man har gjort det så tänker man, det där gör jag inte om igen. Eller? Jo, men jag såg ju den i Eskilstuna. Då såg jag den när de hade den här visningen här nu, inte för så länge sedan, på ett litet expo. Och Alex Bergdahl hade ett föredrag om filmen också innan. Så att det var riktigt intressant att få se den här på stor duk. Och den var ju inte bättre. Nej. Men det funkade. Livescenerna var ju riktigt pampigt att se när de spelar. Det var riktigt... Det är underhållande film. Ja. Liksom. Det behöver inte vara världens bästa film. Nej. Det är ju Kiss ändå. Man måste ju tänka på det som om att den gjordes ju inte för bio. Nej. Det är en tv-film. Sen som vart... Hanna Barber som gjorde det. Det var ju lite Scooby-Doo-känsla och allting. Liksom. Men Scooby-Doo var ju häftigt också. Det var riktigt man gick upp. Det var ändå som man kunde... veckan tidigt, för man ställde alarmklocka för att gå upp och se de här tidiga månaderna. Ja, just det. Scooby-Doo liksom. Scooby-Dooby-Doo, where are you? We got some work to do now. Scooby-Dooby-Doo, where are you? We need some help from you now. Come on, Scooby-Doo, I see you. You're not fooling me, 'cause I can see the way you shake and shiver. Det var ju riktigt, riktigt bra. Jaha, och Tarzan och bananer.
presentera Judas Priest. Det finns ju en koppling som få vet om nu för tiden, och det var ju att det var Beppe Wolgers som drog hit våra vänner Scooby-Doo. Han hade ju han var den första som hade julprogram under juldagarna. Det var 70. Och jag som var 9 då, jag var ju helt rätt ålder för Scooby-Doo. Och det är original Scooby-Doo från den tiden också. Scooby-Doo, where are you? Ja, Scooby-Doo. Vad har de på DVD? Where are you? Menar du att det var Beppe Wolgers som... Jajamän. Jaha. Och det fanns annat också i det här fataburet. Man höll ju på en timme varje gång. Och framför allt, och nu går man fram i tiden då, och det var, jag tror det var 73, den Bond-filmen som var då. Är inte det Livet lätt där? Precis, jag letade efter titeln här. Mm. Och då har man med en av biljakterna, den här när bilen slår en volt. Och så ligger det en sån här kult ljud på. Den hade man med också det året. Jaha. Så jag var till skadligt upphetsad och ville se Bondfilmer till höger och vänster. Men på den tiden så fick man ju glömma det. Jag var ju, vad var jag då? 73-12, det var... Början på ett 11 måste jag ha varit. Det fanns inga 11-årsfilmer utav värde då. Herregud. Då får man se mycket våld som helst från 11 år om man vill. Men just Scooby-Doo och sen Leva Lotta Dö som man fick se. Det var... Ja. Det var inte mycket i Sverige man fick se när man var liten. Liksom. Mm. Man var ju tacksam att få se något som Scooby-Doo. Liksom. Ja, man sög ju åt sig. Jag kommer ihåg att vara liten och åkte med på någon... Mina pappas affärsresa. Liksom. Det första man gjorde på morgonen var att slå på tvn, titta på tecknat och käka monsterflingor. Liksom. Det var liksom... Extra mycket socker. Ja. Och också i Italien är ju släktingar och kom dit och då fick gå med mina kusiner och deras far då, och se liksom Bruce Lee, James Bond. Trots att man var lite, hade man en vuxen med sig, då fick man gå in. Men var inte, tv var väl kommersiellt där redan? Jo, tidigt. Men man vill ju se de här häftiga filmerna. Ja. Allt var ju dubbat på italienska, men ändå häftigt att se James Bond och Bruce Lee. Det kan liksom låta häftigt ändå. Ja. Kommer du fortsätta att samla här i framtiden, eller? Jag har ju det jag har, liksom. Du är nöjd? Jag är nöjd med mina gamla planscher, liksom. Och jag kan ju inte göra mig av med någonting. Jag har ju allt möjligt, liksom. Jag har sparat allt som jag har. Liksom. Och jag kommer söka rama in en del planscher som jag känner extra varmt för och sånt. Ser du fram emot de här, som de man påstår nu lite, att nu när Kiss lägger av så kanske det blir mer soloprojekt från Paul och Jean? Ja, det kan ser du till. Fram emot då? Du var ju på Jean på Grönan. Ja. Och det var ju bra. Ja, det var bra. Ja, det skulle vara häftigt att se Paul på en liknande grej egentligen. Ja. Där han kan dra med sitt material från... Men har han någon röst kvar nu längre? Eller? Ja, det är ju det som är problemet där. Det sägs ju att hans Soul Station-låtar, de är ju gjorda för den rösten som man har nu. Ja. Så att, ja. Men då är hans egna låtar bättre än de här... covers som han gör många gånger. Så kanske det är. Men då har du ju ett val. Antingen så får du ha gammal sång till Kiss-låtar eller hans, vad ska man säga, gamla soloalbum. Eller så får du nöja dig med Soul Station. Ja, då väljer jag Soul Station. Han kanske får dra ner. Han behöver ju inte skrika så högt då. Han får dra ner lite. Han är gammal. Men jag tror inte det kommer bli att Paul åker ut i världen och turnerar. Det känns inte. Paul känns lite för bekväm med sin pizzaugn och allt där hemma och tomatsåser och allt han gör. Jean däremot, han kommer vi se i Europa. Det känns bara att han kommer åka iväg. Han kan inte sitta där. Det går inte. Men han är ju fullt upp med krypto. Ja, men han måste åka. Han kommer säkert med någon t-shirt som står att du ska köpa hans Marianne. Eller har han sålt sin den här Marianan eller... cannabis-grejen han skulle hålla på med, cannabis i läkemedel. Han satsade ju på det. Ja, det där har inte jag hört. Alltså, har du missat det? Ja. Han var inne i något kanadensiskt företag. Men han är ju inne och pillar i allt som kan ge en avkastning. Han har säkert en jävla fin portfölj där. Ingen så här... Greta får inte börja studera den portföljen, vad som finns där. Då kan det bli frågor. Sen kanske det inte går så jävla bra alla gånger. Jag menar, hans krypto... Om jag hade fått se hans kryptoportfölj så skulle den
nog har krympt ganska mycket, men det som jag kanske mest tänker på, det är ju deras satsning på det här, vad det heter, Rock and Brew. Jag har restaurangkedjan, ja, där, ja. Och de är ju inte ensamma i det här. Jag trodde ju länge att det här var ju deras projekt. Men det är ju ett gäng andra människor. Ja. Men det är då Paul och Jean som frontar. Och då finns det en del människor som tacksamt nog lägger upp intervjuer med Paul och Jean. Och jag varit alldeles till mig i traserna för att de skulle öppna då en ny Rock and Brew. Så jag tittade och tänkte att ja, men det här funkar ju inte. Du kan inte ha liksom tjejer i icke-PK-kläder och sånt där. Det funkar ju inte. Jo, det funkar alldeles utmärkt. Nej, det visade sig, jag var ju tvungen att kolla upp det här. För det första var intervjun 7 år gammal, och för det andra så hade då det franchise-skapet, för det är så de bygger upp. De säljer alltså rätten till namnet till en viss plats. Och den hade ju konkat. Och den funkar inte alls längre. Det spelar ingen roll hur god mat du har, men det är sån enorm konkurrens på sån här theme restaurants eller vad det kallas. Ja, och då, du måste ju vara lite lättklädd också. Ja. För maten smakar bättre, tycker vi. Ja, men Paul och Jean kan ju få vara lättklädda då när de kommer också. Eller? Men sen är det väl lite för mycket sån här hamburgerhak och barbecue i USA, så att de ska behöva hitta på någonting nytt där. De har väl något i Las Vegas, är det någon minigolf eller något? Ja, minigolfen finns där. Och då har du Jeans personliga kissgrejer där. Samlingen. Ja, hela samlingen. Och det tycker jag var en rätt så häftig grej, att man kan åka dit och titta. Och det, Niklas, han som är ordförande på Kiss Army, han var där. Och han sa att det var riktigt grymt att få se alla grejer överhuvudtaget. Jag skickade faktiskt dit en kund som är kund i min butik. Han åkte till Las Vegas och hade sett och, ja, men gå dit och titta. Ja, vad är det för något? Ja, det är minigolf och så har det mycket. Och så ska du prova Jeans dojer. Så skickade jag med. Ja, jag var där, men jag provade aldrig dojerna för det var så jävla långt i det. Men han är inte ett dugg kissintresserad, men han tyckte det var häftigt ändå. Och se, han sa, det var ju så jävla mycket grejer. Har du allt det där? Nej, inte allt, men en del har jag väl. Ja, man känner igen en del grejer man tittar på YouTube och klipp därifrån liksom. Så att det skulle vara häftigt att veta om Destroyer finns, för han har ju Destroyer-tidningen där. Men jag har ju faktiskt träffat Bill Coyne på hans kontor innan The Elder. Ja. Och det var så att i och med min farsa affärsman och min styvmor, hans sekreterare då, så hela den här business får få till det här. Men det var på uppdrag av Kiss Army Sweden, men jag kommer inte ihåg vem det var som, men jag var ju rätt ung då, vad kan det ha varit? Innan Elder släpptes, vad pratar vi om för år då? 81 kom den, så att 80 då i 80, 81 där. Ja, 81, ja. Ja, då var väl 14 eller någonting liksom. Och hon fixade till och jag fick komma upp då, och jag kommer ihåg att komma upp på kontoret där, och de hade de här, på kontoret fanns de här marionettdockorna, de här stora som är med på posterplanscherna, de hade han på sitt kontor där. Och jag försökte ju liksom få reda på saker om nya då, The Elder och sånt då. Men han höll tätt liksom, han ville inte släppa, han sa vi hör rykten om att de ska klippa. Ska de verkligen bli kortklippta nu och sånt? Jag kan inte säga något, men det blir förändring. De måste testa på något nytt lul. Liksom. Ja, ja. Men sminken kommer vara kvar. Men det blev ju annorlunda. Men något händer i alla fall. Ja, men han var jättetrevlig. Väldigt sympatisk. Ja, du var ju rätt ålder för att han skulle vara trevlig. Okej. Om man säger så. Ingenting sagt. Jag har hört om här, han har ju några stories som man kan kolla på YouTube och så. Han gav ut någon CD-skiva och något, han berättade om Kiss och sånt. Det var intressant att lyssna på faktiskt. Jo, men jag träffade ju honom på konventet med Bruce Kulick, Bill O'Coin och Alexander Johansson hade premiär för sin första utställning när han började visa sina grejer. Och då var det ju den gången då, det här är 2000, vad kan det vara, är 2004? Jag vågar inte svära på det om det är 2004 eller någonting runt där i alla fall. Och då var det ju så roligt att allting slutade med att Bruce Kulick skulle spela på Blue Moon Bar på Kungsgatan.
där uppe. Och det var ju disco, vi kommer dit. Lokalen töms på discofolket. De förstår ingenting. Vad är så händer? Och börjar komma hårdrockare där. Och då är det Chris Laney och Bruce Kulick som står där och spelar med ett helt band. De står ju upp och spelar massvis med låtar. Men det häftiga var, som jag sa till Chris Laney, att han visste ju inte att Bill O'Coin satt i publiken ett tag och lyssnade. Och sen sa han att nu går jag hem, nu är jag lite trött. För han var ju rätt så gammal redan då. Jo, men man ska ändå ha respekt för Bill O'Coin, för att det kanske aldrig Kiss hade inte ens slagit igenom utan honom. Alltså. Han hade visionerna och han hade kontakt till folk som var viktiga för Kiss. Sen kanske inte Kiss vill erkänna alltihop att det är så man vill. Men utan det så hade det nog inte funkat på samma sätt. Nej. Det hade tagit nog mycket, mycket längre tid. För att tittar man på Bill O'Coin, bara den här idén att spruta ut skivor så jäkla ofta man gjorde. Ja. Tittar man på den här tiden från 74 till 77, det är ju hur många album som helst. Alltså. Det är ju otroligt. Fast det var ju också en sån tid, och jag fattar inte hur artister på den tiden hann. För det var liksom, det var först så var det ju låtskrivande, repa, spela in skivan, få ut den, turnera samtidigt som skivan är ny. Och sen då när man märker att ja, vi behöver nog kanske göra en ny skiva, in, repa, spela in ny skiva, ny turné, två plattor om året. Och sen så sitter några jävlar och tänker ut saker som ska ligga i albumet också. Det är ju inte bara en skiva och tomt och sån här vitt innehållslag, utan det var ju massor med grejer. Och hur de har med det här, det fattar jag fan. Men hur kunde de skriva så bra låtar på så kort tid när de var ute på turné? Så min favoritskiva är Hotter Than Hell. Jag älskar ljudet. Det är något dovt, mystiskt. Jag har aldrig hört en skiva som låter likadant. Liksom. Ändå har jag pluggat ljudteknik i två år. Liksom, på är det inte dina gener som spelar roll? Jag vet inte, men det är låtande. Det låter tungt och häftigt. Och det är otroligt bra platta. Det finns ju inte en dålig låt på Hotter Than Hell. Liksom. Vilken är favoriten? Är Strange Ways. Och A-solen också, de är så magiska, så bra solerna. Talet är i solen, alltså du kan ju sjunga med solen. Jag har tänkt många gånger jag ska faktiskt göra det. Jag ska öva sång till Ace solen, för att han, som i 100,000 years, han böjer en not där liksom i olika hastigheter. Det är bara en not han håller på med i början av solot, eller liksom otroligt. Och han körde ju aldrig med någon så här svajarm eller vad heter det liksom. Nej, det är inte riktigt hans. Nej. Han kör ju med fingrarna bara. Men just solen också. Han är ju inte den mest tekniska gitarristen, men känslan och melodierna, det är få som kom upp i den känslan. Det kanske ska vara Michael Schenker eller någon sån där, men väldigt originell stil Ace, och fantastiska solon och hela Hotter Than Hell, finns inte en dålig låt. Jag har sagt det förr och nu säger Messiah samma sak. Mycket bra, mycket bra.
sista sidan på Live 2 är underskattad också. Ja, det där, oj. All American Man. Och... Jaha, du gillar den också? Ja, jag tycker det är skitbra. Det är en av mina favoritlåtar, för det är så mycket Kiss i den låten, tycker men jag. Men de spelar ju aldrig dem sen. Med, inte med original Kiss i alla fall. Sen kanske de har gjort det på Kiss Cruise och sånt där. Men det... På Kiss Cruise har de nog spelat någon låt. Bruce Kulick har ju dammat av dem med sin bror. Och det var riktigt häftig upplevelse när man såg Bob Kulick och han spelade de här låtarna. Och han var ju alldeles till sig, Bob Kulick. Jag stod ju precis framför honom på Indianapolis när de spelade det. För det var en riktigt bra Kiss-convention. För alla Kiss-gubbar var där, förutom Kiss själva. Och Erik Singer var där, så jag gör hur mycket bilder som helst med det ena och det andra från den då grejen. Då. Men då stod jag framför Bob Kulick. Och han, man såg ju på det lyst i ögonen han fick spela All American Man. Och han, man såg ju på lyckan, ja. Här, och den är så jävla bra. Sen såg han ju på mig när jag stod och sjunger med så gott jag kan. Jag har ingen sångröst, men jag sjunger med och lever mig in i låten, för det är en av mina favoriter. Men det är väl Bob Kulick som spelar solgitarr på den låten? Ja, det är Bob Kulick. Ace sköter väl bara Rocket Ride själv? Ja, det är den. Men han gjorde det bra, det låter ju. Men de låtarna som är på den är ju bra låtar, tycker jag, på den sidan. Det är lite synd att de aldrig har plockat fram, att de varit bara bortkastade. De skulle ha sparats till något vettigare. Ja, de borde ha spelat dem live. Ja, det skulle de ha gjort för länge sedan. För nu var det ju grejen bara att, jaha, då har vi en live på tre sidor. Vad ska vi... Ja, grabbar, vad ska vi göra med sidan fyra? Ja. Ja, det var ju för att de inte ville presentera några gamla låtar i det här livesättet och visa att de spelar fortfarande. Det tycker jag väl... Det är synd, för det skulle det ha varit mer, för då hade det blivit en mer... En riktig upplevelse. För det som hade hänt om CD-skivan var den som satte tonen, då hade vi haft ett livealbum och bonuslåtar istället. Om vi då hade haft några låtar alls. Men de kunde ha sparat de låtarna gott och väl, men det var ju redan soloalbumen var ju redan inplanerade där. Ja. Så de funkade ju inte. Och hade de kommit ut senare, då kanske de var lite daterade låtarna då. Ja, och sen har du ju Double Platinum och en halv ny spelad. Ja, där kunde de ju varit med för att lyfta upp den skivan med. Du har ju inte tagit Paul Stanleys sångstil i alla fall, det har du inte gjort. Det blev nog rätt naturligt i början där med sounds. Att vi började ju med Kiss-låtar. Ja. Det var ju mest Paul som sjöng, så att... Det var väl lite åt det hållet i början i alla fall. Men var det med Gene sen eller? Nej, min stora roll är Ian Gillan. Alltså jag kan inte, men jag har liksom, det finns en av mina absoluta favoritskivor är faktiskt den Black Sabbath-skivor som heter Born Again, som Ian Gillan sjunger på. Okej. Okay. Den är fantastisk faktiskt. Jättetung och jättebra, och som världens bästa sångare med världens näst bästa vanda. Ja, den är lite underskattad den skivan, det kan jag hålla med om. Riktigt bra faktiskt. Det kanske är för att skivomslaget är inte världens snyggaste när den kom. Nej, perfekt sång. Men jag såg ju redan Gillan med Perfect Strangers då. Tror det var 84 live i Lund. Var det 85? Eller var det 85? Ah, ja, någon gång det var 80 återföreningen då. Och den skivan är också en underskattad skiva. Ja, verkligen. Jättebra. Som många glömmer bort. Jättebra. Ja. Men om vi tar några Kiss-veckor, och vilka album tycker du att man ska ha i Kiss-katalogen? Alla gamla. Alla gamla? Ja. Framtids
skiftet. Men jag tycker också Unmasked är ju riktigt bra. Alltså. Men det är ju en gammal. Ja, den är gammal. Men den tillhör ju första perioden. Ja, jag tycker Dynasty är bra. Tyckte speciellt du? Ace hårda låtar. Ja, de är ju hårda. Ja. Jag säger inte emot, men hur var det nu på marknaden? Nej, jag säger ingenting. Ja. Hard times. Jag är tyst där när det gäller Dynasty. Det var väl, ja. Dirty Living, ja. Peter Criss, bra grejer. Du brukar prata om att du gick in i Kiss-garderoben och ångest-garderoben och det här. Och det har jag hört nu i många avsnitt, men vi har aldrig fått höra anledningen till det här. Hade det något liksom med fanklubben, att det inte gick bra längre, eller någon konkurs, eller liksom, vad var anledningen? Jag hade ett telegram ifrån O'Coin. Och det här telegrammet sa att Bernt Månsson är den personen som har rätt att representera Kiss fanclub i Sverige. Jag tror att det står Skandinavien också. Och det var nämligen hela grejen, var att det här brittiska bolaget fick rätt på att okej, vi kommer inte åt Sverige, för där sitter en 19-åring med rättigheterna. Så att de kommer till mig och då säger de som så här, goddag, det är ju konsert nu i höst och vi kommer att sälja Kiss-prylar på alla marknader, men du blockerar marknaden i Skandinavien och så kan vi inte ha det. Nej, sa jag. Och, så då har vi ett erbjudande till dig. Du får bli vår agent. Du river ditt telegram till O'Coin. Du får 15% på allting som du säljer. Och är det någonting som du vill göra med fanklubben? Ja, tack, jag vill ha en färgtidning. Tackar. Ja, men då fixar vi så att du får ge ut färgtidning. Så att allting flyttas ifrån mig som den fanklubbsgeneral som jag var till det här bolaget. Och i och med att bolaget och jag inte blev överens om fördelningen av pengar, vi blir inte överens om att hur lång tid ska gå från det att jag får in pengarna som jag då skickar vidare till det här brittiska bolaget kontra hur lång tid som ungarna tycker att det är rimligt. Och föräldrarna tyckte att det var väldigt lång tid, att det tog mer än en månad, för det, så var det ju. Och det var ju en annan tid då, det var ingenting man skickade med internet då. Och hela den biten slutade med att jag hamnade i tinget. Jag har varit stämd utav det här brittiska bolaget. Därför att de var inte nöjda med mig och jag var inte nöjd med dem. Men som 19-åring, vad vet en 19-åring om livet? Ingenting egentligen. Så då hamnade i tinget, jag blev frikänd. Men så tänker jag att ja, men livet, det måste gå vidare. Sen så går ett tag. Och folk börjar höra av sig till mig och fråga, var är fanclubbstidningarna? Det får du prata med den här brittiska firman om. Ja, men vi har ju faktiskt gjort en deal med dig. Du skyldig oss medlemstidningar. Jaha, okej. Okay. Så att då startar jag Kiss Fan Center. Men jag kan ju inte säga att det är jag. Därför att det är ju de här britterna som har rätten till det här. Och så samtidigt parallellt så finns det ett antal andra killar som blir utnyttjade av de här britterna. Jag kommer inte ihåg vilka de var och det är sak samma, för det, jag tycker bara att hela den historien är fruktansvärt jobbig. Och jag vet då när jag träffade Kiss i Bryssel 1983, det första som jag gjorde, det var att jag gick raka spåret till bandet och sa, jag måste be om ursäkt för någonting som har hänt. Jaha, vad är det, säger Paul. Och så berättade jag den här historien och så säger Paul, är det Bertie Product Limited, vad fan heter de? Paul Bertie Product Limited eller något i den stilen. Ja, det är de. That Smash and Grab Company. Don't you think a minute more about that? They are real, och så var det en svordom. Och då tänkte jag det, ja men då kanske jag orkar. Men det gjorde jag inte. Jag orkade kanske ett år och en 3-4 medlemstidningar till. Och sen kände jag bara det att nej, fy fan. Det var liksom bara svart. Det var bara elände. Och de här Bertie-historien, den liksom bara låg där och malde i mitt huvud. 84 då tog jag ett beslut i samband med att jag flyttade från Södertälje som jag bodde i då. Jag träffade en tjej, en fantastisk tjej. Och vi flyttade tillbaka till Stockholm.
Och jag bara kände att nu lägger jag det här bakom mig. Jag vill inte ha någonting med något att göra. Jag vill aldrig mer känna ångest i någon form. Så varenda gång som det kom ut en ny Kiss-skiva, varenda gång det hände någonting kring bandet, så bara kände jag en otrolig svärta och en obehaglighet som bara svepte över mig. Och till slut så hade jag ju liksom glömt bort att jag var inne i den här garderoben och stängt och kastat nyckeln. Och då är det några grabbar som hör av sig. Det här är 2016 och det är tre stycken pojkar som har en liten vlogg som heter Destroyer Alive. Och en viss Alexander Johansson får i uppdrag att ringa mig. Och jag säger det att nej, jag är inte ett dugg intresserad. Jag har ingenting att säga. Jag kommer inte ihåg någonting överhuvudtaget. Jag är inte intresserad. Alexander Johansson ringer tillbaka. Den gång, inte två gånger utan tre gånger. Tredje gången så säger jag, men lyssna på vad jag säger nu. Jag kommer inte ihåg någonting. Och jag tycker att det här är jättejobbigt. Så att, nej tack. Men Alexander ger sig inte. Utan han säger att det här är ju din chans att få berätta vad du har varit med om. Det här är din chans att få berätta om saker som ingen annan kan berätta. Jag kanske kan få ur mig till en kvart åtminstone. 2,5 timme senare så är den vloggen klar. Det fanns mycket mer att prata om som vi inte hann med. Och sen så ringer det några grabbar ifrån en Kiss-convention i Trollhättan. Och jag säger nej. För jag tycker, nu har jag gjort mitt. Men de står på sig och så säger de att jo, vi skulle vilja liksom träffa alla gamla fanclubsgeneraler och den nuvarande. Men vad fan, jag har inget att säga. Och jag bara känner det att träffa en hel convention med arga Kiss-fans som bara vill slå mig. Det funkar inte. Men det tror du ju bara du i ditt huvud. För mig då som var med i din fanclub och ringde den här telefonsvararen om igen. Du är ju en hjälte för mig liksom. Ja. Men det fattar ju inte du. Du var inne i din ångest och, där, och det är ju kanske man skapar sig själv. Men jag har svårt att tänka mig att något Kiss-fan eller någon medlem kände att och jag får inte min tidning, det har hänt någon konstig. Alltså bara på den tiden att det fanns en telefonsvarare att ringa till. Att man fick kanske medlemstidningen och mer nyheter, någon blad. Liksom. Det var ju att det bara fanns en fanclub. Liksom. Det var ju häftigt, otroligt häftigt. Så stort tack för det. Varsågod. Men historien inte slutar. Utan då är det ett slags podiesamtal som Alex Bergdahl har med Johan Kihlberg, Niklas och med mig själv. Det skulle ha varit en till, men jag vet inte vem det var. Stefan Lundström. Så var det var. Och då var det ju samma sak det här att jag hade ju inte så mycket att säga, tyckte jag. Det var jag som pratade mest. Johan hade jättefina grejer som han berättade om. Sån här favorithistoria som jag har med Ace Frehley, ketchup. Och det här konferensrummet var ju, det var ju smäckfyllt med folk. Jag tänkte bara att jag pallar inte liksom att se de här i ögonen och liksom skämmas så här långt efteråt. Så att jag vet också att jag kommer inte ihåg om jag ställde mig upp eller om jag bara tänkte att jag gjorde det. Och jag bad alla om ursäkt för allting som jag inte har gjort. Vilket fick den här gruppen av människor att bli jätteförvirrade. För de hade ju inte fattat det här, utan precis som du säger, så här, allt det här var ju mitt huvud och har varit i mitt huvud 35 jävla år. Ja. Och efter det här, de människorna som jag träffade och deras kärlek och deras engagemang och ta sig tid att prata med en gammal farbror som då gav mycket av sin ungdom på det här. Jag är så oerhört tacksam. Jag är så rörd. Och ni som lyssnar på det här, som var där, ni vet hur mycket jag älskar er allihopa. Och jag är så tacksam för den tid som ni gav mig och den kärlek som ni gav mig i Trollhättan det här året. Jag är så tacksam. Tack alla Kiss-fans för er kärlek. Känns det bra nu? Ja. Det ser ut som på dig i alla fall. Det var ju tur att du kom ut ur den där garderoben. Ja, det var verkligen tur. Ja. Annars hade vi inte suttit här. Nej, tänk på allt du har gjort efter det. Ja, men det är ju kärlek tillbaka. Det är vad det handlar om.
Att kunna ge kärlek och kunna ta emot kärlek. Och framför allt, som du beskrev också, med så här, få skiten i huvudet som inte ens bor där. Den betalar ingen hyra, den där ångesten för att bo där. Men jag är tacksam för väldigt mycket annat också. Jag är tacksam till exempel till Car Jam, som inte spelade på sin releasefest, som gjorde att jag lärde känna Marco mycket bättre. Vi hade tid att börja fundera på ett projekt som vi hade haft var och en på sitt håll. Det är jag jättetacksam för. Jag är oerhört tacksam och kärleksfull, och ja, jag hittar inte ord. Tänk om de hade spelat på sin releasefest. Då hade inte Messiah varit här. Du hade inte varit här, Marco, och jag hade inte heller varit här. Det vet vi ju inte. Det hade nog blivit ändå, tror jag. Igår släpptes Car Jam på Systembolag. Jag har koll, för jag är ölnörd också. Jag har testat IPO sedan 7-8 år. Beställde från Danmark, 100 kronor burken och hejhå. Men i vilket fall som helst så släpptes Car Jam igår. Jag beställde två stycken, en till mig och en till en kompis då. Men då fick jag meddelande idag att nej, det blev inget med den beställningen, för att man måste beställa 24 stycken om man vill ha. Ja, du måste beställa en hel låda. Ja, det visste inte jag. Det var rätt så dyrt. Jag kollade 600, men... Nej, jag tycker inte det är värt det, men det skulle ju vara häftigt. Gillar du en lager, enkel lager, typisk sommaröl? Ja, så det, funkar... det är ju burken med burken den här trumpodiet. Burken är jättesnygg. Ja. Det var ju synd att vi inte visste det. Hade vi kunnat ta med en burk till dig? Ja, ja. Jag tror vi kastade till och med två burkar på slutet. Hade man vetat det så hade jag kunnat ta... För burken var en upplevelse. Ja. Hela grejen var att den var matt. Du kunde känna att du håller i någonting strävt. Ja. Och det gjorde upplevelse faktiskt. Ja. Min sista fråga är väl, Marco, har du träffat Kiss liksom när de har sminket och i nutid. Kostym? Ja, i nutid. Med Tommy Tired och... Med Tommy Tired och Erik Singer har jag träffat dem, och det var i Göteborg. Då står jag där och tar bild. Ja. Och Erik Singer har jag träffat innan ett antal gånger, och Bruce Kulick har jag träffat. Gene Simmons har jag umgåtts med i ett hotellrum på Mariatorget, där Björn Ulvaeus eller Benny Andersson som äger det, när han skulle släppa sin Asshole. Ja. Det var riktigt trevligt, för det är där jag märkte att Gene Simmons är, man kan säga mycket om honom, men han är omtänksam och pratar med det. Jag tycker inte jag får den känslan utav Paul, väldigt mycket kallare, beräknande. Det är lite annorlunda. Samma med Bruce, jättetrevlig, umgås med honom också. Ja. Speciellt när vi hade andra Kiss-konventet på Kissing Time då sitter jag ju plåtar hans de här bilderna där man betalar för meet and greet då, och tar den här bilden med honom. Då är jag som, han var ju så orolig, han började bli lite tunnhårig. Hur kommer blixten slå? Så vi fick ju ta testbilder där, och sen när han såg där, oh shit, det här blir ju bra. Då gick han ju hämta gitarren och alltihopa. Kan vi ta lite bilder? Ja. Och då kom ju typiskt, jaha, så det ska vara gratisbilder här nu? Ja, säger han då. Så att vi hade jättetrevligt. Och han kan ju vara bestämd, för det vart ju lite missöden där när de handlade på oss med soundcheck. Så att Tony Åkerman fick ett antal mördande blickar under den soundchecken för att det inte funkade som det skulle. Men sen sa han ju efteråt att det var skitbra, och han tackade oss för det evenemanget och det, att vi hade skött det så professionellt. Ja. För att jag har den här attityden att är det jobb så är det jobb. Då får du inte vara fanboy. Nej. Fanboy får du vara på din fritid och stå där och tycka att det är häftigt och sånt här. Och det andra roliga mötet jag hade, det var väl med Gene Simmons där på Göteborg när man ska ta bilden. Då har jag en egen designad t-shirt, Kiss t-shirt, och det är en sån här hyllning till alla Sverige-turnéerna, men det är deras den här sista banduppsättningen där. Och Erik Singer, han är ju t-shirt-tokig. Då står jag där och så börjar Erik Singer säga, ah shit, cool t-shirt. Gene, kolla, varför gör inte vi så här coola t-shirt? Står Gissim och sånt. Och det bara kändes bara så här, egot bara så här. Och det är jag som hade designat den där. Och samtidigt har jag ju fått en, när jag gjorde till en kille. Han skulle köpa en Paul-gitarr, och han ville ha en specialdesignad Paul-t-shirt.
Och då gör jag den, och den finns bara i 2X. Det är han som har den och jag har en sån. Och så har han den på sig, och så har han spelat in den här videon när han ska få gitarren signerad där i Göteborg. Så kommer han, Paul, in, och det första Paul ser, det är t-shirten. Och så säger han så här, wow, nice t-shirt. Och han blir ju jättenervös. Åh, det är min vän som har designat den, endast för mig. Så här, ja. Ah. Shit, den är mycket bra design, säger han på t-shirten. Sen ropar han in någon jävel som ska ta kort på den där designen. Och jag bara tänker först, shit, nu kommer det stämning på posten här. För det är ju pirat t-shirt man har gjort, men det är ju bara två t-shirtar som är gjorda på det där. Så att man har ju fått hyllningar. Kärlek också. Liksom. Ja, så man har ju fått hyllningar, och jag har fått hyllningar för tidningen och allt det här också. Så att det känns lite overkligt när ens idoler ger hyllningar. Men hur kändes det att... Blev du ung på nytt när du träffade liksom Gene och Paul i full mundering och smink? Ja, man är ju borta. Ja. Du vet att du står där, så ska du ta bilden. Och det är som mina grabbar skrattar åt mig. För jag ska göra tummen upp, men jag gör tummen upp med båda händerna. Och det är ju bara så här jävla löjligt smile på hela ansiktet. Bara så här, hihi. Man ser bara dum ut. Ja. Man har tänkt att jag ska se cool ut eller så. Glöm bort det där. Det försvinner, för du blir ju barn på nytt. Ja. Du är ju tillbaka till den här 75 när du får första skivan. Du ser dem där och det spelar ingen roll. Och det är ju för mig, det är ju Gene Simmons och Paul Stanley som är de viktiga i bandet idag. Sen känner jag lite för Erik Seng. Tyvärr känner jag ingenting för Tommy Tejer, men han gör ju sitt jobb bra och jag tycker han är duktig, så jag har ingenting emot honom. Men det blir ju inte Ace på det sättet. Nej, det finns bara en Ace och en Peter. Ja. Och Ace skulle jag ju träffa på Gröna Lund, men det vart ju så jävla stressat för att han var sen till Gröna Lund, och vi står där i kön och det är Johnny som jag fick gigget av att göra turné-t-shirt. Han visste ju vem det var, så att jag står där med Johan Falk som ska få Kiss i Sverige. Han ska ge en sån till Ace Frehley-boken då. Så han står där, vi står och väntar sist i kön, för som vi är gratis personerna där som inte har betalat ett skit för att träffa det där då. Och då blir det så stressigt, för helt plötsligt kommer någon jävla Gröna Lundsperson. Det är våran tur där. Ja, står inte Ace på scen om 10 minuter så kan han glömma gaget. Det blir neddragning på gaget på en gång. Och så står Ace, vad är det? Och så säger, det kommer bli, shit, då brickar vi, då går vi iväg. Så det vart ju ingenting där då. Och det var ju så himla synd. Ja. För att man hade velat få det, för att han hade ju lovat, sen har ju fått utav Johnny som har skickat grejer till mig från den där grejen då, så att det får man se så positivt ändå. Jag grämmer lite, jag fick ju alla autografer i mitt turnéprogram, men postern jag har från 77 eller någonting, det är ju typ den Love Gun-scenen fast utan eld. Ja. Fast de står på de här upphöjningarna, okay. Den har jag signad av alla utom Peter Criss. Nej. Så han var ju så rädd när den här galningen kom in springande. Men det liksom. Är originalmedlemmarna, det är inte alla. Ja, andra. Det är original. Bara originalmedlemmar. Det saknas bara Peter på den. Det blir nog svårt att få det nu. Ja, du får nog åka till USA på hans evenemang där. Hans middagar som han har där. Han har middag för specialt inbjudna så här. Och de är lite dyra på det sättet. Då, så att Nej, men du får ju en autograf till Peter Criss för $80. Eller så får du göra som han Tony Rosenholm och gjorde den här cancergrejen då, som han fick ju hyllad och fick ju träffa och umgås där. Eller så är det bara hänga upp och man får vara glad för tre. Ja, man får vara glad för det man har fått. Jag har själv en rock and roll over med originalgubbarnas autografer på. Jag brukar själv nu göra när jag fyller år varje december, 10 december, så har jag en fixat då på Bishop's Arms i Sundbyberg, brukar jag festa och bjuda in vänner på Facebook. Och det är min spellista, jag spelar det jag tycker är bra liksom. Och då brukar jag skriva också, det kan man fans ta med och skivor, så har de en möjlighet att få träffa mig i alla fall. Ja, så får de det signerat. Men det är snällt. Det kommer rätt mycket folk, det var kul faktiskt. Du är medveten om att du indirekt faktiskt bjöd in alla nu, då har du ju sagt både tid och plats. Ja. Han sa Facebook-vänner. Alla kan komma. Det är trevligt. Men det ska finnas en annan klubb där i Sundbyberg där de spelar mer black metal och liknande. Okay. Det vet inte jag riktigt. För det är min son som... Han är nog inne mer på din musik. Han lyssnar säkert på Candlemass. Det är ju ingen
rockpub, men det blir det när jag har mina föräldragsfester. Nej, för alltså. Bishop Orms är ju inte det, det vet då jag. Då kör jag jättetunga låtar, men det är bra grejer. Så att, Nej, nu tycker jag att vi har pratat tillräckligt länge, så att vi får återkomma om du har någonting annat och någon annan gång att berätta. Ja, man vet ju aldrig. Nej, det vet man aldrig vad som händer och sånt här. Så nu tackar vi för det. Vad tycker du, Bernt? Är du starstruck fortfarande? Eller har du gått över nu och tycker att Messiah är en, han är en vanlig person, trevlig och glad person? Det är klart att han är en vanlig och trevlig person. Herregud. Men... Och som monstermunk, ska vi inte glömma. Om man nu skulle se någon av de artister som har varit här på scen, då tänker man ju att de är ju jätteläskiga. Och så sitter de här som små kattungar och är världens finaste. Så att, tack Messiah. Det var jag. Tack själva. Jag har lyssnat på alla era avsnitt och kommer att fortsätta göra så. Ja, du är du ju med, så nu är du tvungen att lyssna på vad du själv säger. Så att du kan backa upp det här sen. Ja, det så var det. Så att vi tackar. Ja, och tack för ett jättetrevligt samtal. Ja, detsamma. Mycket trevligt.